Ja, kära vänner. Veckan rullar på. Det händer en hel del saker. Måste man nog tillstå. Och ja, fantastisk tid vi lever i. Vi skriver den 5 januari 2022. Och det är mitt i veckan. Det är onsdag och onsdagar. Då minsann, då är det dags för, tada, onsdagsmyset. Ja, som sagt, det är svårt för många att ta till sig vad det är som sker i vår omvärld. Det är lättare att säga att man kan luta sig tillbaka. Man behöver inte engagera sig, man behöver inte förstå. Man behöver inte förändra sig. Man behöver inte släppa sina känslor, grundande värderingar. Man behöver bara sitta still och känna. Ändå så heter det att visdom är bara helat lidande. Faktiskt. Det kostar på att släppa sina föreställningar, sina känslor, grundande värderingar. Ni ska ha det allra största av jävla tack alltså. Och det här är fantastiskt, det arbete ni gör. Helt otroligt. Naturligtvis, alla är inte lika nöjda. Nej, så är det. Men det måste vara så. Det finns inga genvägar till en perfekt ljudbild, sa väl den här Fabro Barbro. Men det handlar om optik, det här. Och det handlar om att skapa en bild som människor kan förstå och associera. Det måste bli utveckling av individen. Det är vad det här handlar om. Ni ska ha ett stort tack för gåvor på Swish och Patreon. Verkligen alltså. Och ni ska ha ett jättestort tack för att ni fördjupar er som ni hör på karlnorberg.se. Det är otroligt att se hur många människor som är inne och rotar och snokar i de här historierna vi har berättat i decennier här. Fantastiskt att se. Och ni ska också ha ett stort tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Och vi kommer tillbaka till det här med vad egentligen de här olika vägarna och inte behöva förstå, inte behöva engagera sig. Hur ska man komma till rätta med någonting om ingen förstår någonting mer? Och vi har hamnat där vi har hamnat. Är inte ett konstigt resonemang kan man tycka? Jo, det är det. Det är ett väldigt konstigt resonemang. Det är fullkomligt vansinnigt helt enkelt. Och många av de här olika yttringarna i alternativrörelsen, det blir ju också någonstans så då att vad är liksom syftet med det där? Och ja, sen är det så med alla sådana här rörelser då att håller man sig inte strikt till det här med att beskriva problem i sak och sådana här grejer, då är det ju liksom, ja, då är det lite nattgammal is över hela verksamheten helt enkelt. Mm. Eller under ska jag väl säga snarare då. Och i det här läget så är naturligtvis statsmakten tvungen att spela ut det här på ett sätt som gör att folk reagerar. De har inget val. De måste göra dumma saker för att folk ska reagera. Det här är vårt land. Det land vi bor i. Vi är befolkningen som bor i det här landet. Det är vi som måste förstå mer. Det är vi som måste engageras. Det är bara vi som kan utgöra ett hinder mot att det här jävla spektaklet återupprepas. Det är bara se. Bara så alltså. Och det är faktiskt så otroligt glädjande att se hur många som faktiskt tycker att det här är någonting värt att stå upp för. Det här är värt att strida för. Och då menar jag inte i någon fysisk märkelse. För det är det sista vi ska göra. Det är det dummaste. Att hemfalla till de primitiva känslorna. Det löser ingenting. Det är det allra, allra säkraste sättet. Att skapa
handlingsfrihet för den djupa staten i det här läget. Det är helt säkert. Helt jävla säkert hugget i sten. Så är det så. Lite komiskt naturligtvis, och naturligtvis blir alla göteborgare förargade. Men det är klart de ska ha ett omdiskuterat skär som döps till röven då. Och det kan man ju möjligtvis tycka att de kanske dragit till med en liten apostrof där eller så. Eller accent, ja, så. Eller så. Men det är ju trots allt en sida på landet där det är på det viset alltså. Det måste ju alla förstå nu. Kommer det bli galen? Nej, det blir han inte. Han är inte så imponerad av goa gubbars anda, va? Och det kan man förstå, det hedrar honom faktiskt. Han har inte så dåligt om dem i alla lägen i alla fall. Ja, och vi börjar väl lite lätt så här på onsdag mitt på dagen då ungefär. Och Swedbanks tidigare vd Brigitte Bonnesson då är ju åtalad där, har det ju sagts då. Advokaten hon har då, herr Olsson, han tycker väl lite grann om det här så vitt det går att förstå i alla fall. Och jag vet inte vad man ska säga riktigt om det här. Ja, med ordförande Göran Persson då säger han i alla fall så här. Swedbanks nya ledning med ordförande Göran Persson i spetsen gjorde den tidigare vd:n Brigitte Bonnesson till syndabock i ett politiskt rävspel. Det hävdar hennes advokat. Ja, det är Samuelsson. Per E. Samuelsson, det är han som har skrivit boken om Haijby för övrigt i det här. Ska man väl tänka på. Och han har väl någon form av insikt i och med det, eftersom han hävdar att mycket av de här rättsröte anföranden eller anspråken som han höll sig med då faktiskt stämde överens med verkligheten. Och det kan man ju tycka är lite anmärkningsvärt sådär, att inte, ja, har fått bättre fäste. Men det kan ju vara så att det här sitter djupt där, men vet man ju inte faktiskt. Det är ju faktiskt så. Ja, det blir alldeles tårögd där bara för det. Jaha, och vad ska vi säga? Det handlar om politik, uppger han i en skrivelse som Dagens Industri har tagit del av. Konstigt det där. Och om man säger sådär som advokat, så är ju inte han ute för att framstå som någon jävla clown alltså. Det får vi nästan räkna med helt enkelt. Och i den meningen så är det väl också så att i så fall så har han väl ungefär klart för sig hur det här upplägget har sett ut, med vilka syften, vilka åtgärder har gjorts då. Det får man väl nästan utgå ifrån, va? Är inte det rimligt? Det kan man väl tro. Och det innebär ju någonstans att det här, då har ju det här så att säga varit i säck innan det kom i påse i en eller annan mening. Och ja, det går djupare alltså. Och då är det ju frågan om hur det där djupet ser ut i den delen. Är det så att Göran Persson kanske inte ville ha det där jobbet riktigt? Nej. Hur är det där egentligen med var inte han på Bush-besök och såna här grejer, den där förresten, figuren, Persson-typen? Det var han. Hon, Donna Persson där, hon, Anitran alltså. Hon var på bolaget med alla de här härverna också. Mm. Och Göran var ju, precis som mormor sa, till namnet någonting som kanske Sverige hade provat tidigare med så att säga blandad framgång då, ur ett moraliskt föredömsperspektiv eller föredömlighetsperspektiv ska vi säga. Hur är det där egentligen? Så vart han ambassadör då, eller sån här särskilt sändebud då för demokrati och ekonomiutveckling i Ukraina tillsammans med Carl Bildt och Jan Eliasson, alltså för detta generalsekreterare för FN då. Carl Bildt kanske inte behöver utveckla så mycket vad han håller på med mer. Kan det vara liksom en ren tillfällighet att de är blev utsedda till det? Kanske. Och så lägger man till då det här med verksamheten i Ukraina ur det stora perspektivet, ur Clinton Foundation perspektivet. Har Ukraina bidragit till Clinton Foundation i någon stor omfattning? Vad sägs om den största omfattningen kanske? Hur är det egentligen att låta sig finansieras av utländska intressen på det här viset? Är det speciellt? Hur var det här egentligen med Obama, Uranium One?
och så vidare. Däremot lämnar vi lite, vi lämnar lite lucka, armbågslucka i alla fall, för att Obama faktiskt satt där rätt länge och gjorde rätt konstiga saker i det här spelet. Så krävs det skådespel, skådespelare minsann. Det ska se ut som någonting, det handlar om optiken, det är för beskådandet helt enkelt. Kan det här vara planerat för jättelänge sedan till och med? Kan någon ha tänkt? Kan någon ha förstått? Kan någon ha sett? Kan någon ha räknat? Och så vidare. Kan det vara så? Kan det vara så att covidiotin var nödvändig för att skapa en hävstång för att väcka befolkningen? Kan det vara så att Joe Biden måste bli president? Eller resident? Något presidentskap har han ju inte att tala om. Nej. Hur är det där egentligen? Det här ekonomiska systemet, är det långsiktigt hållbart verkligen? Är det så? Hur kommer det sig att man fortfarande inte adresserar det här? Hur kommer det sig att man fortfarande inte adresserar det här med telekominfrastrukturens betydelse och roll för det moderna samhället, när det moderna krigets största del är vad då? Informationshantering. Det verkar konstigt. Har man missat det? Har Donald Trump missat det här med att starta plattformar? Det går inte så lätt om man har den som kontrollerar telekominfrastrukturen emot sig. Så är det ju. Mm, de här 5G-utrullningarna i USA. Det är konstigt. Hur blev det så där för egentligen? Mm. Ja, det här kommer vi tillbaka till under dagens mys. I alla fall, så det är inte mer med det. Jaha, och på många platser så är det naturligtvis på så vis att det är lite stökigt nu. Ett av de ställen där det har blivit väldigt stökigt sista dygnen då, det är Kazakstan, va? Och där säger då det, ja, Peskov då, talesmannen för Kreml i det här, han säger så här: Nursultan har inte begärt hjälp från Moskva för att hantera den nuvarande krisen i Kazakstan. Det är viktigt att ingen lägger sig i utifrån. Kremls företrädare säger: vi är övertygade om att våra kazakiska vänner självständigt kan lösa sina interna problem. Och det vore väl märkligt annars. Det kan man väl säga. Det är lite grann som med Vitryssland där, skulle man kunna säga. Den stenhårda diktatorn. Men vänta här nu. De här länderna. Med sådana som Lukashenko. Och Nursultan. Hur är det där egentligen? Ja. Har de inga liksom telekominfrastrukturella anspråk de där eller? Vem är det som håller dem med de här avlyssningsmöjligheterna på sin befolkning som de har styrt och kontrollerat så förfärligt? Vilka är det? Mm. Så kan det vara, ja. Och så är det. Jaha. Och vad ska vi säga? Vi har väl någonstans flaggat lite grann för att Sverige kommer ju dras in i det här, och vi tror att det blir via Ukraina då främst då. Och naturligtvis så är det beroende på vad som sker i USA med utvecklingen där gällande valet. Det är en sån sak alltså. Men samtidigt är det ju en rad andra frågor som måste så att säga korrelera eller koordineras, ha koordinerats med utvecklingen där för att det här ska ge önskade effekter. Och den svenska politiska åldern är alltså bakbunden och försedda med stackel big time nu. Det finns ingenting att be för. Det här går ut på att få folk att reagera. Hur vansinnigt som helst. Det är så motsägelsefullt så att det är knappt ens är skrattretande. Det är helt uppenbart. Optiken är helt klar. Och det här måste trava på. Det här med dieselpriset är det ju skämskudde på för min del, vill jag nästan påstå. Det är för fan störtlöjligt. Det bet ju ingenting. Helt enkelt. Nej. Det är helt otroligt alltså. Man trodde ju att kanske det skulle vara något mer framkomlig väg än vad det visat sig ha varit hittills i vart fall. Men det är ju så
som det är helt enkelt. Och det kommer massor med olika infallsvinklar på samma sak nu. Verkligen massor. Och allting konvergerar. Och att vi i Sverige kommer befinna oss sent i det här, det är helt säkert. Och det beror just på att man kan nog inte tala om det här med telekom. Infrastrukturens betydelse riktigt ännu. Det går inte moget för det. Därför att om man får, människor får klart för sig det, då blir det ju jättesvårt att spela det här. Man måste liksom använda kulissen så länge. Det går liksom inte att plocka ner människor på absoluta botten, för då är de helt villrådiga. Alltså, det går inte. Så det måste tas i delar här, och måste tas med stor omsorg dessutom. Och ja, som sagt, djupt gick kärlen här i Nord och sanna mina ord, det är krig och politik som har fördärvat vår jord. Alltså här är den sköna sommaren av Evert Taube. Kanske väl värd att lyssna på för många svenskar, särskilt de som gillar svensk kultur. Kanske ska försöka ta till sig de delar som faktiskt beskriver de moraliska avarter som den här befolkningen har låtit ske eller utvecklas under så lång tid. Det är inte bara Runebergs Sven Duva som är ett litet aber i de här sammanhangen. Det kan vi nog konstatera. Vi måste dra vårt strå till stacken. Mänsklighetens stack helt enkelt. Det är så, det har inte vi gjort i någon föredömlig utsträckning. Absolut inte. Nej, inte alls faktiskt. Jaha, och vi har ju massa kultur i det här, det är väl ingenting att diskutera om. Och vi har under gångna sekler, eller jag vill säga, men under de gångna åren poängterat massa sådana här figurer som har beskrivit det här på olika sätt. Då, som det är Vilhelm Moberg, det är Karl Gerd, det är Evert Taube och så vidare. Och en av de, vad kan vi kalla tidigare, ja, estradörerna kanske, rent ut sagt då, Carl Michael Bellman till exempel, som tjänade på prov hos Riksbanken och jobbade på Riksbanken en stund till och med, och han var väl inte så där våldsamt imponerad av Riksbankens verksamhet, den här Riksbanken som startade 1668 där av Johan Palmstruch, vars far lånade ut pengar till Gustav II Adolf i samband med de här krigen och sådana här grejer då, 30-åriga kriget och så vidare. Och Axel satte full fart på hemmaplan i Sverige. Det blev inte så bra där. Den svenska syndafloden, säger polackerna. Det kan man säga. Det plundrades vad det gick på artefakter och reliker, tro inget annat. Vad gjorde man det för? Avkulturalisera kanske. Kan man grej. Ja, kan det vara något mer? Sen införde Stockholmsbyråkratin i bra många länder. Administrationen. Den moderna statsförvaltningen. Inte så konstigt. Om det här ska rullas upp baklänges, var kommer vi hamna då, tror ni? Ja. Det hamnar i alla fall i Sverige innan de andra nu. Ja. Men sen kommer det bli vikingar vad det lider och lär det inte bli bättre. Nej. Precis, det är som det är bara i det här. Jaha, och polaritet är ju en aktuell fråga alltid i de här sammanhangen. Det här med raser, till exempel. Det är ju bra. Och då opinionsbilder man kring det här med raseriet, vill jag säga. Men, ja, snudd på är det ju så. Men... Och så pekar man på dem och säger, det var de som gjorde det här. Eller det är de som ställer till det här, det är de som är ett problem, det är de som är en det ena, en det andra. Och sen får de klä skott för den allmänna aversionen. Och sen är den där polariteten igång, eller polariseringen igång sen. Man kan använda religioner, man kan använda hudfärger, man kan använda både det ena och det andra i de här sammanhangen. Och det har man utvecklat i en konstform. Folk förstår inte ens liksom begreppet rasism eller vad ras är för någonting. Finns det ens människoraser kanske? Skulle man kanske tänka på det först? Alltså? Det måste väl ändå vara så att fortplantningskompatibiliteten är det ledande i den frågan. Eller? Jag tror det måste vara så i alla fall. Jag tror inte en hund känner direkt
skillnad på om det är en renrasig amstaff eller en pekineser eller sådär alltså. När kom raserna? Hade raser funnits utan människor? Carl von Linné gjorde de här indelningarna förvisso, men det var konstigt gäng det där överhuvudtaget. Faktiskt. Det verkar precis som det var en tanke med det rasbiologiska institutet. En politisk tanke faktiskt. Att kunna använda det där som någon form av kuliss i något som helst sammanhang. Man skulle kunna säga så här att de här minoritetslagstiftningarna vi har här. Okej. Särlagstiftning för lika behandling. Men hallå. Låter inte det lite konstigt? Jo, men det gör ju det. Men det är väldigt vad språkvården har satt sina spår. Oj, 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 oj. Väldigt, väldigt, väldigt djupa får i det här. Ja, järnbarkarna är fullkomligt demolerade. Det går både hitåt och ditåt. Den ordningen, ja, den lämnar en del övrigt att önska faktiskt. Det gör det. Men det kommer. Det kommer. Det kommer fort nu också. Snabbare än någon gång under människans historia faktiskt. Men som sagt, att sitta och vänta på de här energierna och dimensionerna och så vidare. Fine liksom. Men om att förvänta sig ska hända någonting i den delen. Och om man nu ska utgöra en del av förändringen, vad är det man gör då egentligen? Vad är det man pekar på för sakliga grunder? Vad har vi för problem här egentligen? Är det inga problem? Det finns inga mekaniska problem i det här. Det är inte så att man har byggt in olika funktioner i systemen som liksom rent karaktärsmässigt verkar för att gynna ett allt mindre fåtal på allt fler människors bekostnad. Är det inte så? Hur kommer man till rätta med det genom de här energierna? Hur går det till liksom? Utan att ha nått den här kritiska massan av allmän medvetenhet. Hur ska någonsin förändringen ens kunna genomföras utan att det bara blir jävla kaos av alltihopa? Det är folkbildningen som är det viktiga. Det är det centrala. Det är det ledande. Det finns inget annat. Det är bara så. Och det är naturligtvis mängder av folk. Oj, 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 oj. De har vetat och de har förstått det här med pengar och hit och dit. Men de vill ju inte ens diskutera det nu alltså. I det här. Det är bara så. Däremot så ska man ju säga så här, nu ökar ju de här kampanjerna av smutskastning rätt dramatiskt. Och det kan man ju ha en viss förståelse för. Eftersom de och den sidan som kanske har så att säga, sprungit i ganska tvivelaktiga ärenden naturligtvis måste försvara sig då. Och då blir ju angreppen naturligtvis rätt så mycket riktade åt andra hållet då. Och då är det ju inte så populärt att hålla på och prata om skuldmättnad. Man ska inte prata om militärindustriella komplexet, om underrättelsetjänstkollektivets framväxt. Ja, eller de här telekominfrastrukturella frågorna och så vidare. Så här, vad är moderna krigets tre beståndsdelar egentligen? Vad består de där av egentligen? Spelar de roll eller kan man bara skita i det? Är det bara att sätta sig och vänta på energipulserna som kommer? Är det så? Är det inte så att det är när man inte förstår så man blir osäker? Är det inte så? I varje fall kan man ju tänka sig att i militära sammanhang så är ju då den här otryggheten alltid grundad i det här att man inte vet. Det är ju liksom rätt så bra att tänka på i det här. Ska man sätta press på någonting, då ska man ju hålla föremålet då för intresset i fråga då. Ska man hålla det i osäkerhet, alltså öka trycket psykologiskt. Ja, och det blir ju lite speciellt den här historien med Joe Rogan då när han blev avstängd. Och det blev ju då en världsnyhet av det där. Det var ju passande att vi blev avstängda. Så vi tackar för draghjälpen faktiskt. Det var ytterst vänligt av de som har kontroll på de här sakerna. Och som sagt, vi tar inte så där våldsamt blodigt på att de här avstängningarna och att
det bästa myset råkade försvinna och bästa partidsenheter, alltså så han ju bara var uppe ett dygn sådär och så det, men fantastiskt, det är ju tursamt naturligtvis, men vi är så förmätna så vi tror inte på slumpen, vi tror att tur är där när, det är när omständigheter kommer till förberedelse faktiskt, det är inte svårare än så. Och otur det är när omständigheter kommer till oförberedda. Följt riktigt. Det ska man kanske komma ihåg. Den här Dr. Robert Malone då som var hos Joe Rogan, han påstod då att han påstod att massbildningspsykos i samband med covid-19-pandemin understryks av det faktum att myndigheter i Storbritannien nu erkände att de använt totalitära metoder för mind control för att ingjuta rädsla i befolkningen. Jaha, i Kanada känner militären också att de lanserade en psykologisk operationskampanj mot sin egen befolkning för att manipulera dem till att följa covid-19-restriktioner och mandat. Ja, det är ju det ena eller andra. Antingen är det ju där en oerhört farlig historia. Alltså inte alls någon sån här, medial statistikövning skulle vi väl kunna säga, kallar det för då, lite fräckt kanske, utan för den skulle lägga de virologiska aspekterna på det här som vi har sagt från början, tror jag vi struntar i det helt enkelt, det verkar lite över målet helt enkelt, det kommer skjuta bomsalva, det är inte ens rätt i sida fel i kommun, det är helt fel överhuvudtaget faktiskt. Jaha, och under den här virala podcasten med Joe Rogan så sa han här då Malone då att han blev bannlyst av Twitter och förklarade hur den globala befolkningen manipulerades till att förbli i ett konstant tillstånd av hysterisk ångest vid massbildningspsykos. Och det är ju många människor som är väldigt rädda för det här och det får man också förstå i det här. Men jag undrar om man kanske applicerar det där på det här med att inte veta, tror jag är en bra grej. Även i det här fallet att de befinner sig, nu är det uppenbart i alla fall att den djupa staten ägnar sig åt den typen av verksamhet. Det erkänner de själva alltså. Så. Och är det kanske så att när man då säger då att nu kommer det liksom ett höjt energiflöde, nu kommer det nya dimensioner seglande, nu kommer Galaktiska rådet och allt det här då. Är det kanske ett uttryck för någonting annat? En önskan om en högre makt som styr och tar hand här. Och vi har ingen egentlig roll i det här. Vi kan bara sitta och åka med och sen kommer allt det här och så blir det jättebra. Och våran roll, den är inte alls att upplysa varandra. Det är inte alls att utvecklas som individer och därmed att utveckla befolkningen. Det är inte det det är frågan om. Utan det är någonting annat, oklart vad då. Kanske man ska tänka på det faktiskt. Jag vill inte säga att det är ett jävla oskick, men det är i alla fall inte, som jag bedömer det, den mest tillämpliga vägen att gå om man ska få ett långsiktigt hållbart samhälle avpassat för individen. För det utgår ifrån individen där. Det är liksom inte bara yttre omständigheter som har gjort att vi har hamnat där vi har hamnat. Det har vi hjälpt till med själva, så att säga. Och under lång tid dessutom. Jaha, och vad hände i Tyskland, eller vad fan hände i Tyskland till och med på 20- och 30-talen? Vad man skulle kunna kalla för mycket intelligent och högutbildad befolkning. Och de blev som skällande hundar och helt galna i det här. Hur kan det bli så liksom? Eller kan vi se det här i vår omgivning idag, liksom hur människor faktiskt som vi har betraktat som rimligt tänkande faktiskt ändå beter sig som de hade huvudet under armen? Eller möjligtvis främst från mössan på då, för ett överfall av hackspettar och sådana här otyg som flyger i lömskt skyl i djungeln. Ja, jag vet inte. Det där är ju lite speciellt. Och det är massbildningspsykosen den här också. Det är ju ett mediapådrag som heter duga i det här. Och som sagt, det har sedan lång tid tillbaka förelegat en planering för att agera nu. Så är det. Och den djupa staten kan ingenting göra. De kan bara konstatera
att nu sitter de på reservbänk. De har ingen scen värd namnet kvar. Jaha, och när man har ett samhälle som blir frikopplat från varandra, som individerna har blivit nu då, och har fritt svävande ångest i en mening att saker och ting inte är meningsfulla, det vill säga bröd- och skådespelsindustrin triumferar, maten triumferar, de primitiva känslorna dominerar, det själsliga är som bortblåst. Och återigen det här, själen är en dynamik, det är någonting som förändras hela tiden, allt efter vi tar intryck, allt efter vi bearbetar intryck, allt efter vi betraktar oss själva och rimligheten i vår självbetraktelse i förhållande till vad vi uppfattar i vår omvärld. Våga kritisk självrannsakan. Det leder till utveckling. Ja, det är ju naturligtvis, när de här människor upplever att ingenting är meningsfullt till exempel, då tenderar det att bli mer fokuserat på en ledare till exempel, en person. Och vi har ju ett bra exempel i det här. Nu är inte jag på Facebook. Jag får inte vara där. Men det här funkar ju exakt lika bra för det. Jag behöver liksom inte fokusera på mig på det sättet. Det handlar ju om att den sakliga grunden ska vara bärande. Och det klarar tillräckligt många av för att göra tillräckligt bra för att det här ska gå av sig själv i alla fall. Det är liksom ingen diskussion och det ser vi ju. Uppenbarligen. Det är ju helt fantastiskt. Helt fantastiskt är det. Och eller händelser då naturligtvis. Och nu kan man ju konstatera att då är det ju ytterligt tacksamt då för den djupa staten i det läget att så att säga blåsa på med false flag historier och sånt här. Men frågan är, får den att fäste verkligen? Klarar inte den andra sidan av att räkna ut att det här måste bli det modus operandi som man begagnas av? Det fattar ju de själva. Och de fattar att det här, som vi har sagt från dag ett, men det är klart de var medvetna om vad det här var för någonting när det här ekonomiska systemet infördes med Bank of International Settlements. Det är klart de har full koll på det. Men det har inte varit läge. De här historierna som vi har dragit så många gånger på de här föreläsningarna, som för övrigt är fantastiskt bra att ni ber era vänner titta på, för det innehåller en hel del information som faktiskt är alltså helt nödvändig för att kunna få en större bild, ett vidare perspektiv, för att bättre kunna bedöma vad vi har varit och varför vi har hamnat där vi är och vad den utvecklingen i så fall möjligen skulle leda till, eller måste vi kanske agera och bryta det här utvecklingsmönstret. Kan det vara så alltså? Kan det vara så att allt det här med Joe Biden och med covidiotin och valfusket och alla de här konflikterna som hela tiden blossar eller böljar i de gamla sovjetiska randstaterna där, alltså de ryska randstaterna. Kan det vara tänkt så? Kan det vara koordinerat så? Eller kan det ens vara på något annat vis när det här är planerat och koordinerat? Tror någon på allvar att de är så jävla dumma i huvudet på strategiavdelningarna i alla de länderna samtidigt? Att ingen av dem skulle komma på hur det här fungerar? Nej, jag tror inte det. Jag tror inte det faktiskt. Jaha, och det här blir ju då någon form av hypnos då. Och det är klart att nu är ju faktiskt befolkningen rätt så hypnotiserad av det här covidiotin, men det börjar ju lätta betydligt så att säga, och i takt med att de här dumheterna blir bara värre, så ja, då blir det vad det blir när motsägelserna dyker upp nu, och ingen vill ju se ut som nians jävla åsna inför sin omgivning. Det är bara så, man måste åtminstone tro på det man ger uttryck för.
Och bilden nu, den räcker inte till för att tro på vad myndigheterna förmedlar. Det finns ingen chans. Myndigheternas uppgift nu, det är att väcka känslor hos befolkningen. Få människor att reagera. Få människor att agera. Folk är trötta på covid. De orkar inte höra på det här skitsnacket längre. Det är bara så. De har förstått att PCR-testet inte kan göra skillnad på någonting alls, har blivit helt meningslöst. Man har sett att amerikanska myndigheter har bytt testmetod. Men de testar vidare på någonting som inte fungerar. Eller mer någonting som inte fungerar. Varför gör man det för? Varför tar inte svenska medier upp att USA har gjort så där för? Man skulle kunna säga att läkemedelsindustrins huvuden ligger snart på fatet. Om man inte vill vara lite krass och säga att de ligger redan på fatet. De har bara inte upptäckt att de har fått dem avhuggna än. Det har de säkert gjort också i sin förekommande fall. Absolut, så är det ju. Så är det ju. Ja, det är mycket speciellt helt enkelt. Det har aldrig hänt något sånt här stort. Och i den här omfattningen och i såna här sammanhang alltså. Det här är ju något helt annat än vad vi är vana vid alltså. Och ja, det är många, många, många människor nu som tycker att det här är riktigt jävla illa alltså. Och börja förstå liksom vidden av hur eländigt det här är med Stockholmsbyråkratin, den här institutionaliserade korruptionen och så vidare alltså. Och till exempel nu så förekommer uppgifter om att det blir regeringsbeslut om vaccinpass på restauranger och i affärer. Och det är ju klart att får man stänga bolaget och hålla på med såna här grejer och är inte det konstigt? De här människorna som då tycker sig värna, eller säger sig värna, uttrycker sig värna om befolkningens väl och ve. Varför har de inte stängt bolaget? Varför inte liksom? Tobaksaffärer, dra åt helvete. Det är fan inget för folkhälsan. Nej. Så det har inte riktigt med den, så att säga, riktningen på frågeställningen att göra. Utan det är något annat det här alltså. Det blir nog för mycket. Då är det mer än vad man gapar efter förmodligen. Får man skiten i ansiktet istället. Det vill säga man tappar kontrollen. Det i sin tur implicit alltså innebär ju att de gör så här ändå nu. Det är ju beroende på att de har faktiskt ingenting att säga till om. I den meningen är det någon annan som säger till alltså. Det kanske man ska tänka lite på. Hur var det med Lena Hallengren och hennes resor och såna grejer? Ja, vad konstigt det där alltså. Det är speciellt. Mycket speciellt alltså. Ja, det är ju andra saker som är speciella också då. Och där får man väl säga så här, när Aktuellt kör den här filmen som gick igår, som jag uppfattade det var i alla fall, med då någon, ja, i en hazmat-suit ungefär liksom, med en skyddsdräkt då, då. Och kör de bår då. Och då kan man ju, varför kör man döda på en bår framför kameror, ställer någon frågan då så här. Och så blåser vinden ner då, för blåser alla de här lakanen bort, så är det bara hoprullade lakan och det ser inte alls ut. Det är ingen människa som ligger där. Och varför gör man så här i SVT? Varför är man så övertydlig? Man kan ju säga att de som sitter och talar om för sin omgivning och sina vänner och bekanta att det är jävligt viktigt att ni vaccinerar er nu och såna grejer. Det här är seriösa grejer och så vidare. Jag menar, man kan ju inte med bästa vilja i världen påstå att man kan anse att det där är någonting. Och om vi nu hypotetiskt leker med tanken alltså att det här är något farligt då. På så vis. Och då skulle man väl i så fall akta sig för att, alltså, att presentera den typen av bilder. Det verkar ju jävligt dumt alltså. Det verkar ju rent ut sagt helt kontraproduktivt. Och återigen, vad kan det bero på? Vad kan det möjligen bero på i det här? Och med det sagt, bara för man förstår det och vet det, då är inte det samma sak som att alla andra gör det.
Och det är bara om många fler andra faktiskt förstår det. Varför det här är som det är. Ja, det är bara då samhället kan utvecklas. Så vår roll är fortfarande att bedriva upplysning till vidare ledning och upplysning. Och ingenting annat. Ledning är vad det är. Det handlar liksom inte att se till att folk följer diktat, för det är inte ledning. Att vara chef är inte att vara ledare. Det är inte samma sak. Ledare diskriminerar inte. Ingen elektrisk ledning eller vattenledare diskriminerar elektroner eller vattenmolekyler på det viset. Det ska man tänka på också nu. Jaha, lite udda kanske. Ja, och det här med stormningen av parlamentet i Kazakstan då den här regeringen avgick och så vidare. Och det här är ju en lång story då, och det här har ju funnits ett samarbetsbolag som heter LMTEL då i utomlands. Så det finns kvar utomlands, men inte här i Sverige naturligtvis, för det skulle se för jävla dumt ut helt enkelt. Och det är alltså LM med Lars Magnus, alltså hotell, det är Telia. Så det är, och en av parterna kontrollerar patenten då, om vi uttrycker det som så istället då. Så. Och nu växer mutskandalen. Vi minns det här för länge sedan. Alltså där mutskandalerna med Nyberg, alltså fiskögat där, så muta Gulnara Karimova var det med och... Men det gick ju inte mot henne, för hon var ju inte, jobbade ju inte med telekombranschen. Hon var ju presidentdotter bara och sådär. Och nu är det ju så, som vi sa inledningsvis, alltså att i de här randstaterna, alltså de här länderna. Ja, då är det ju då liksom i Uzbekistan till exempel. Ja, där är det ju som det är med Karimovarna och så. Och sen finns det en identisk likadan affär alltså i Kazakstan. Inte det är konstigt. Men det betyder alltså ingenting. Det finns inget sånt. Det finns ingen sån djupstatsstruktur liksom som agerar för att gynna enskilda vinstmaximeringsintressen. Det finns ingen sån. Det är helt taget ur luften. I det blå liksom. Och även om det skulle vara så då är det bara att sätta sig ner och vänta på energierna alltså. Eller kanske när de läser upp listorna över alla som jag avrättade på Gitmo så här redan. Man kanske inte är en bra vägen att gå ändå alltså. Det gör ju inte så stor skillnad alltså. Det handlar om optiken. Det handlar om individen. Och individens utveckling för att samhället ska utvecklas hela tiden. Det här är jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Jag tror ni har hört mig säga det förut. Kanske inte funderat alltid så himla mycket på vad det egentligen jag sitter och säger. Men om man ser de här mysen en gång till, eller kanske inte fler gånger också, så kommer man nog kunna statera att fan, han sa nog något där. Det kanske egentligen inte betyder det där, utan det måste nog ha betytt det där istället. Så kan det ha varit, ja. Så kan det ha varit. Ja. Det är ju så. Och hur värjer man sig mot det där egentligen? Eller hur nyttjar man det där? Det är dunkelt sagt, det är dunkelt tänkt och sådär har vi hört. Ja, så kan det ju vara. Men hur möter man det om man dyker på det problemet? Det här med språkvård, när de håller på och micklar sådär. Hur gör man? Ska man skedmata? Ska man ge svar? Ska man ge lösningar så inte folk klarar av själva att identifiera de problem de ställs inför? Är det bra grej? Är det bra, en bra pedagogisk metod för samhällsutvecklingen? För individen? Vi kan väl säga att det börjar bli klart att det är nog samma sak lite grann, det där med samhällsutvecklingen och den individuella utvecklingen, jag tror det. Jag tror många börjar förstå det nu. Faktiskt. Ja. Det är en massa varianter här med Telia och det är inblandning med Ericsson i de här sammanhangen. Det är den här övervakningen alltså. Det är någon form av militär verksamhet på något vis alltså. De här ländernas underrättelsetjänster. Har de klarat sig jävligt bra utan de här telekominfrastrukturella tillgångarna? Nej, det har de inte gjort. De har inte klarat sig alls utan dem. Mm.
är till och med tvungna att betala licensavgifter för det, helt garanterat. Vem är det som bestämmer? Egentligen. Vem är det som kan fimpa telekominfrastrukturen? Stänga av den? Man kan säga så här att när USA nu här förleden sa att Ericsson hade brutit mot överenskommelsen från i början på november 2019, så var det också ett klarläggande av att nu kör vi. Helt enkelt. Så är det. USA kan knappast riskera sin egen situation med hänsyn taget till hur det här bolaget egentligen har betett sig runt om hela planeten. Ja, i 184 länder till exempel. Det får man faktiskt inte glömma bort nu. Det är viktigt. Och det hjälper inte att sitta och tjura och tycka att vi väntar på dimensioner, vi väntar på energier, vi väntar på en det ena, en det andra. Och det må ju vara så att det kommer galaktiska rådet och det kommer dimensioner och det kommer energier. Ja visst. Men det är lika förbannat på så vis att vi måste hantera de sakliga grunder som utgör problemet. Det kommer inga energier, det kommer inga dimensioner och det kommer inga galaktiska råd att råda bot på. Det är bara så. Det är inte svårare än så. Och man kan väl säga så här också, det är ju lite grann som en religion och det ska man väl också ha en viss respekt för i de sammanhangen. Det kan ju vara på så vis att de som inte orkar engagera sig tillräckligt och sätta sig in i vad som egentligen utgör de sakliga problemens grund då, då. Alltså problemen i sak. Då kan det ju vara lite lättare med att ha en tillflykt och sitta och hoppas på det där, men det är ju samtidigt så, då kanske man ska vara lite mer återhållsam i framtoningen i debatten och kanske inte anföra det som ett speciellt argument för vad man nu håller på med i den delen. Det är trots allt så att det finns en räntekostnad som ackumuleras. Det finns en massa olika svängar kring det här med det moderna kriget. Det krig som har bedrivits mot jordens befolkningar i tusentals år, helt enkelt. Det är teknologin, eller det är i samhället rådande teknologiska utvecklingstillståndet som medger metodvalen i det här. Och nu är det sofistikerat, långt mer sofistikerat än vad det har varit någonsin tidigare i människans kända historia, i vart fall med en klar, ett klart situationstecken över det här då. Vi vet inte allt. Absolut inte. Allt får vi aldrig veta. Tillräckligt kanske vi får veta. Det får vi säkert. Och det här är ju någonting som det kommer att utnyttjas till fullo från parter som är deltagare i det här nu. Det är bara så. De har förstått. De vet. De känner till. Och det är viktigt att minnas det här och nu. Det här kan inte hända, det som händer, utan två parter. Det är inte en part som redan har full kontroll på allting och som har ställt ut några slalomkäppar som åker runt för syns skull. Så är det inte. Så är det absolut inte. Det här är en vändning. Det är en Rubikonpunkt. Det är bara så. Och det går aldrig att backa. Katten går inte att stoppa in i säcken igen, helt enkelt. Och det här med Telia, det är naturligtvis en sån sak som kommer att komma upp ännu mer. Man kommer att bli tvungen att förklara varför är det så här. Hur kan det komma sig? Visste ni verkligen inte? Det blir ju rätt retoriska frågor nu, kan man säga. Jaha, och vad ska man säga? Det är mycket som är väldigt omfattande. Såklart.
Ni som sitter och lyssnar på det här, ni vet ju, ni har hört det här så många gånger, så det blir nya nyanser på egentligen bara samma sak. Sådär. Spelet är satt liksom. Och utgången är också klar. Nu ska det här bara så att säga spelas hem. Och ja. Båda parter vet vem som kommer vinna. Eller vilken sida som kommer vinna. Hur det här måste gå. Och tro mig när jag säger, det handlar inte om människor inom den akademiska världen. Hade den akademiska världen varit värd sitt salt, så hade den redan gjort någonting åt allt det här. Givetvis. Men det där med moral, den känslomässiga kompass som vi orienterar oss efter, det är en mänsklig grej helt enkelt. Och ja, vad ska vi säga? Det här med blodspengarna och Theranos i de här sammanhangen. Och ja, det är ju tester som bygger på fel förutsättningar är ett bra tema nu. Det är bara den här PCR-testen, den testar ju ingenting som har med covid att göra, så den kan ju inte det. Och varför ens bygga upp hela det här caset så, som man har gjort då? I vilken omfattning man har lurat då den djupa staten i det här, det kommer vi få diskutera lång tid framåt, det kan vi vara helt säkra på. Det kommer vi också få reda på vilka människor som har samarbetat i de här sammanhangen under väldigt lång tid för att skapa den här optiken som skapar en bättre bild för människor i allmänhet. Men det måste göras exakt som det görs, det går inte på något annat vis. Det är helt omöjligt. Och jag vet inte vad vi ska egentligen säga om det här med Elisabeth. Ja, vad ska vi säga? Svartkrage höll jag på att säga. Men det, Elisabeth Holmes då. Men nej, det är väl jag som har svartkrage mest kanske. Nej, hon hade det alltid också. Jaha, och det där är ju någonting, ett riktigt gissel. Naturligtvis. Men vänta. Vänta nu här. Hur är det där egentligen? Hon kan riskera 20 år nu alltså. Men det är inte lustigt att det där kommer nu precis när det här med PCR-testerna kommer. De testar ju heller ingenting. Det gjorde inte hennes maskin heller. Det var bara upphåsat. Det här andra covid tycks också vara lite upphåsat. Vad konstigt. Det verkar, åtminstone de två sakerna verkar ju på något vis likartade här. Ja. Det är lite konstigt faktiskt det där, för ja, i de här sammanhangen så dyker namnet George Shultz upp till exempel. Vem är det då? Han hängde ihop med någon i samma kretsar som en annan, sån där Felix Roatin. Är inte heller särskilt bekant alltså. Sådär. Funnits bak i skuggorna alltid. Arnold Schwarzenegger vet i alla fall vem George Shultz är, det kan man säga. Och Felix Roatin också. Ja, det kan man ju tänka sig alltså. Men barnbarnen investerade i den här alltså Elisabeth Holmes företag. Det kan man inte bara säga till ett pedagogiskt exempel. Att folk ska göra analogier. Att folk ska förstå att det går att köra hur stora bedrägerier som helst i princip. Skulle det kunna vara så att tanken bakom det här med Elisabeth Holmes, hela projektet, faktiskt har haft som syfte att komma på det sätt som det kommer nu medialt? Är inte det konstigt det här? Ja. Och vad ska man säga någonstans i det här? Alltså, rättegången är seger för journalistiken, skriver man i Dagens Industri här. Det kan man säga. Fast inte på det sätt att
journalistiken har gjort något jättediget jobb i det här. För det här är inte första och enda gången. Journalisternas gedigna arbeten när det gäller uppdrag, ja nu ska vi inte säga uppdraggranskning, när det gäller till exempel Telias förehavanden i det här. Och Telia Carrier där 65% av kabeltrafiken. Ja. Men och ingen journalist reagerade i de här sammanhangen. Uppdrag granskning, Sveriges Radio. Skademinimeringsprogrammet nummer 1. Tar lagom. Men det är inte sagt att inte Uppdrag granskning har ett vasst halsband på sig i det här. Man kanske var tvungen att ta det från i delar redan då. Vem vet hur lång tid? De kanske inte vet själva. Några högst upp lär veta vad som sker i det här. Och de är inte så språksamma så det stör nu. Som sagt, det är många rättegångar som står för dörren. Och ja, vi vet ju inte riktigt. Men som sagt, vi kommer bli varse. Och ja, vad ska vi säga? Techbolagen är ju vår tids industrikoncern och präglar vårt arbetsliv, vår sjukvård, vad våra barn gör på fritiden och hur vi tar till oss information, falsk som äkta. Det måste gå att gräva runt och ifrågasätta via journalister att tacka för Theranos-bluffen eller för att den avslöjades då i tid innan riktigt många patienter får illa då. Och storyn visar hur viktigt det är med källskydd och hur farligt det kan bli när visionen plötsligt trumfar verkligheten. Ja, det finns ju delar av sanning i det här såklart. Även för den som tänker. Det gör det ju. Men som sagt, många journalister går samma väg som många jurister. Människor inom statsförvaltningen och rättsväsendet. Många poliser, många bankirer och så vidare i det här. De har inte gjort vad som kunde förväntas. Absolut inte. De har inte ställt sig upp ett skit. De har inte varit villiga att riskera nacken en enda millimeter i de här sammanhangen. Noll. Och ja, vad ska vi säga? Det är lite sådär speciellt med makaronen. Makaronen är ju väldigt demokratiskt sinnad och han tycker då att han fördömde Frankrikes ovaccinerade folk som icke-medborgare och lovar jag vill verkligen göra dem förbannade och så kommer vi att fortsätta att göra tills det bittra slutet. Det är strategin då enligt Le Parisien. Och ja... Som sagt, fick han välja. Ville han så här? Var det här liksom det bästa han kunde tänka sig hela livet? Hur var det egentligen? Vem fan är det som bestämmer i Frankrike? Ja, det är inte Rothschild. Alltså, det är inte det. Han må ju komma därifrån, men det är inte det som han som bestämmer. Det moderna kriget styrs av. Mm. Det är ända bak till Kryger kan vi säga också. Det har med revisionsbyråer och guld och sånt att göra. Ja. Speciellt. Mm. Makaronen har inte så mycket handlingsfrihet. Han sitter i en liten böj som den lilla makaron han är helt enkelt. Och vi får väl se vad det landar i så småningom. Han kanske samarbetar tillräckligt bra för att ja, han kanske inte har gjort så mycket dumt själv. Det vet ju inte. Även om det förefaller ligga i farans riktning att han har gjort en hel del dumt då. Så det är ju som det är då. Jaha, och vidare då, så det här med Kazakstan är ju naturligtvis en sån fråga. Det är ju en av de starkare ekonomiska krafterna i bland randstaterna till Ryssland då i det här. Mm. Och ja, som sagt, regeringen har avgått och
Tjänstemännen kommer att fortsätta sina uppgifter tills ett nytt kabinett har bildats och i 3000 demonstranter. Och frågan är väl, vad är det där för demonstranter då? Hur kommer det där sig? Vem är det? Man kan inte läsa svenska medier och tro att man får en sån bild. Alltså, speciellt inte nu. Utan nu är det ju så att säga till att hålla grundstumt på det man har hållit på tidigare, så folk faktiskt kan vända sig om när de ser dem. Han ljög ju om det där nyss. Ja. Hur stor är chansen eller möjligheten att du inte ljuger nu? Finns det en enda anledning till att tro att du inte ljuger? Rakt av, för att vilseleda. För att gynna de intressen du ändå är anställd av. Med ägardirektiv dessutom. Ja, det är ju som det är, självklart. Det förstår ni ju. Mycket väl. Och en annan punkt i det här sammanhanget är naturligtvis det här som vi sa med när 13:e knut drog vi till med då. Så där. Det var ju lite, ja, vi kommer tillbaka till det alldeles strax. Så där. Och man skriver i Omni, en ledare, attacken kan vara en början på ett nattsvart kapitel angående det här med Donald Trump och han är på väg tillbaka och hur de har tänkt sig och så vidare. Ja, det kan man ju säga så här, om man tar vår alldagliga arbetshypotes då, att det faktiskt finns en planering och att det inte bara rita, gissa, spring och så här då. Då kan man väl säga så här att då gäller väl det lite grann, att det är ju ett nattsvart kapitel där konstaterar man då att där börjar ju exponeringen i folkbildningsprojektet på riktigt stor skala helt enkelt. Nu är det ju klart då i de här sammanhangen att det finns ju massor med federala agenter inblandade i den här stormningen som så att säga uppviglar och har sig. Och det är kanske inte så seriöst. Nancy Pelosi vet ju om det här naturligtvis. Och är inblandad så det räcker att bli. Hon blev ju dessutom av med datorn i det här. Så infiltrationen, de här agenterna, det fanns naturligtvis fler som såg det där redan från början och såg till att den här infiltrationen blev som det skulle helt enkelt. Givetvis så är det så. Mm. Och sen handlar så att säga resten om att skapa en optik som gör att människor faktiskt förstår vad det är de har varit utsatta för. Man ser att människor har betett sig på ett sätt som de inte alls trodde. Man förstår att det här är ett angrepp av främmande makt på den amerikanska konstitutionen och den amerikanska befolkningen. De två punkter som den amerikanska militären är satt eller har till uppgift att se till att det efterlevs. Liksom. Det ska inte komma några sådana där varianter. Nej. Och vad blir det för någonting av det här då? Det blir några rättsliga påföljder alldeles uppenbart. Men den typen av verksamhet som har bedrivits här i det här fallet då, det kommer ju att leda till militära domstolar. Så är det ju. Och de länder som har haft underrättelsetjänster som har haft fingrarna i det här, de har ju regeringar. Hur fan blir det med dem då? Informera inte underrättelsetjänsterna om det här. Är det inte det konstigt? Mm. Utrikesdepartementet borde ha vetat. De är beroende av underrättelsetjänsterna. Underrättelsetjänsterna är beroende av telekominfrastrukturen. 19 eller 10 november 2019. Mm. Exekutivorderna som Donald Trump skrev. Konstigt det där. Det finns massa människor. Det kanske är så att de har byggt såna här, som Skanska bygger såna här säkerhetshus. Liksom någon slags fängelse. På flera håll i världen. Kanske är fler länders statsledningar som har fingrarna i kakburken. Kan det vara så? Kan det vara på något annat vis? Det verkar inte så. Och om vi då kopplar tillbaka till Lukashenko och Nursultan och det här med Kazakstan och Vitryssland. De måste ju rimligtvis ha vänt sig någon annanstans. Så när Peskov säger som han gör. Mm. Ja, för det passar sig nog inte så bra rent opinionsbildningsmässigt att Ryssland
börjar ägna sig åt interventioner i Kazakstan. Det kanske blir lite dåligt, va? Det skulle nog en del kunna slå mynt av. Så det ska man nog akta sig för, ja. Och det förstod man innan också. Så då måste man ha vidtagit mått och steg för att det inte ska behöva bli så. Mm. Man måste göra den bedömningen liksom farligast på kort och lång sikt. I det här. Hela tiden, hela tiden, hela tiden. Gör det övervägandet. Farligast på kort och lång sikt. Farligast på kort och lång sikt. Farligast på kort och lång sikt. Men det är ju interferenser man kan råka ut för. Det måste man tänka på i det här. Ja, det är liksom en bedömande mall brukar man säga i det militära sammanhanget då. Och ja, som sagt, det här domen mot Elisabeth Holmes, det är en seger för investerare och journalister. Ja, i covid-sammanhang så ska man väl kanske tänka på hur många journalister som har stått upp och sagt ifrån i det här. Eller hur? Det är väl lite så, va? Ja, och vad ska jag säga? Det är som sagt, någon skriver så här då att inte ens om bränsle- och elpriset fyrdubblades skulle människor vilja lyssna till den grundläggande orsaken. Nej, det må ju vara så, men det måste höjas så långt. Pressen måste öka så att säga. Och sen måste de få mattas ut i det och så de inte är liksom helt galna och känslostyrda i det sammanhanget. Helt drivna av primitiva känslor. Det duger inte alltså. Det här är viktigt nu alltså. Det är folkbildning i eller till sin yttersta potens. Faktiskt. För mänskligheten. Det är här det visar sig hur man angriper och adresserar problem. Och det är också i och med det vad som gör klart när man inte adresserar och angriper problem i det här. Faktiskt. Ja, men hur som helst, vi tog ju den här historien, vi sa ju då liksom att nu dansar de ut julen och det var ju inte så där riktigt så galet kanske som jag fick en del påpekanden där att det är ju 20:e Knut och så vidare, men var inte riktigt så det var tänkt, utan tanken var ju liksom att det här skulle då handla lite grann om 13-dagen då faktiskt. Och varför då så publicerade den idag istället då så här, 13-dagen då eller 13-dagen då 13:e dagen eller 13-dagen västkyrkligt alltså, det handlar om Östrom och Västrom det här alltså, men, ja, det är Epifania då, det är så, vi har skrivit massor med artiklar med Epifania, den här, jag sa här för någon vecka sedan bara det här, pratade om den här båtlacken som hette Epifania, sen var ju roligt, var alldeles glasklar och gick och se igenom den och sådär, ja, men jag vet inte om ni kopplar ihop det där, men det var meningen i alla fall att jag skulle göra det, ja, hur som helst då, det är liksom en uppenbarelse, själva insiktsögonblicket då, sådär inflektionspunkten i tid liksom. När det här tränger igenom och man liksom, evreka. Ja, så. Och östkyrkligt då, Östrom då heter det Teofanika. Eller Teofania. Och det är Guds uppenbarelse. Det är en kristen högtid som infaller på den 13:e dagen. Alltså i julhögtiden, det vill säga den 6 januari. Det är alltså imorgon. Och meningen var ju att Donald Trump skulle hålla tal där. Men sannolikt så har väl så situationen i då Kazakstan kanske lagt någonting emellan där, det vet inte vi, men och de här larviga försöken i Nordkorea där när de skjuter då, ja, ballistiska missiler och så här, det är också kan ju vara något så, men det är inte heller trovärdigt att det inte liksom är kontrollerat, så vi får nog utgå ifrån något annat som vi inte ser just nu då, och det finns ju rätt många ställen på jorden där det skulle kunna vara, Afrika inte minst då, och ja, dagen är en allmän helg där ibland annat Sverige och Finland 13-dagen firas bland kristna till åminnelse av uppenbarelsen, alltså insikten av Jesus som Guds son genom hans födelse, och det här behöver vi väl kanske bara, vi kan väl snacka om Athanasius och 313 och synoden i Nicea 325, och man kanske vill ta ytterligare en gång, men det är bara att googla eller säga, sökrutan på bloggen så hittar ni det, för det är miljoner sådana artiklar skrivna alltså. Och ja, och i alla fall
ja, det kristna dopet och genom hans första underverk och vinundret i Kanan och så här grejer och uppenbarligen genom Betlehems stjärna för de vise männen. Detta tema har inom västlig kristendom, det är bra också, överskuggats av de tre vise männen som ska komma till Jesus med guld, rökelse och myrra. Nu är inte jag säker på om det blev som succé framgent med åkrarna i templet och Jesus sådär alltså. Men det var väl de man piskade ur templet vill jag minnas va? Sådär. Och ja, men som sagt, det måste ju låta lite också. 13:e dagen, ja, som sagt. Och ja, dagen under julen med juldagen inräknad i det äldre svenska talas om såväl då, ja, 13:e dagar då och 12:e dagar i jula. På engelska talar man om 12 days of Christmas och ja, 13 dagars afton blir det 12th night eller Epiphany Eve då. Och ja, i Tyskland kallas då dagarna mellan jul och 13 Die Zwölf Heiligen Nächte eller Rauhnächte. Ja, det ser man, det är bara nytt nästan alltså. Ja, jag har läst det någon gång tidigare, men i de flesta kristna länder anses denna dag avsluta julen till skillnad från Norden, och där kom det ju alltså. Säger de det? Ja. Jaha. Säger de det? Ja. Vad konstigt. Ja. Där julen allmänt anses avslutad med 20 jul, eller 20 knut och sådär. Jag höll på och försökte vara lite lustigt, men det gick inte så bra. Det var ingen som fattade när jag var lustig helt enkelt. Och möjligtvis beror på att det inte var så lustigt också. Det kan ju vara så illa. Ja, ja, men det var tanken i alla fall. Det blev lite sådär. Jaha, och vi har återkommande dragit en lans för de här gamla storiesarna. För det hänger ihop. Så är det bara. Och det hänger ihop med till exempel nordisk mytologi. Och vi har ju en massa olika gamla gudar och såna här grejer. Och Hugin och Munin till exempel. Och ja, Valhall och Bifrost och sådär. Ja, jättar och ja, gudarna och hejå liksom. Ja, Jallarhornet eller då Jallarhorn, det återskallande hornet eller gällehornet i det högt ljudande hornet, jämför svenskans gäll och engelskan gäll, är i nordisk mytologi det horn som asaguden Heimdall blåser i för att varna asarna om Ragnarök, då jättarna närmar sig Asgård över Bifrost alltså, bron mellan Asgård och Midgård alltså. Han använder annars hornet för att sända olika budskap från asarna till människorna. Ingen klocka. Gudarna högst upp. Signalerar till människorna vertikalt med det där jävla hornet. Amerikanerna kallar det för bullhorn. De har kommit så långt i sin pedagogiska gärning att ja, man säger helt enkelt att det är medierna och techföretagen. Ja. Men de tar inte upp då att Donald Trump, han måste vara osedvanligt dum i huvudet om han gav sig på det här utan att ta så mycket kontroll han kunde. Det måste man väl säga. Jag tror inte det är Swedbanks penningtvätt och den här djupare politiska grunden som Per Samuelsson adresserar. Jag tror inte den saknar betydelse där, om man säger som så då. Faktiskt inte, för det var väl SE-banken var också inblandad. Va? Och att SE-banken skulle vara inblandad utan kännedom från Investors sida, det kan vi nog faktiskt fetglömma helt enkelt. Så är det nog inte. Inte ens de mest rabiata systemkramarna kommer tro på det. Nej, kommer de inte att göra. Det finns inte en möjlighet. Och det är väl så att de dessutom, medierna till stora delar med Bonnier och med Schibsted och de här i någon mån är kontrollerade på ett och samma sätt som det alltid har varit. Fråga Bertil Torekull. Fråga Bertil Torekull. Mm. Men det här måste spelas på rätt sätt här. Så är det också. Och som jag sagt alltid, det kommer en dag, om inte allt för lång tid, då det kommer framstå att det finns faktiskt bara två sorter. Det finns de som har försökt. Och det finns de som inte har försökt. Så är det.
Jaha, det är lite trevligt det där tycker jag när de gamla fina sagorna kommer på besök igen. Så en annan gammal sagotyp är väl då Tage Danielsson, och när har man då börjat ta upp det här med, om vi ska kalla det för kontextuella skrivningar, eller hur formulerar man meningar för att skapa fler tankar med en enda mening, du, samtidigt som man behåller skärpan i avgränsningarna. Utan liksom man skapar likvärdiga, så att säga, det är inget, det finns inget dömande i det, men ändå så finns det en rikedom i det. Mm, det har tagit bra på. Kanske det där med mig och dig kanske inte är någon stjärnformulering. Jag vet inte varför han gjorde så, men det fanns väl en tanke bakom det, för sådana människor är ju ofta lagda åt det hållet att man väger, de väger stavelser, alltså de väger, ja, kommatering, de väger interpunktion och så vidare så här ganska noga. Så, och det är ju naturligtvis sådana människor, de har den talangen och ja, det går inte att läsa sig till talang helt enkelt, det är bara så. Mm. Ja, och vad ska vi säga? Det här, experterna tycker nu att elpriserna ligger kvar på höga nivåer i vinter, och anledningen är, som man säger från experternas sida, då, syftet då, experterna, de säger, det är naturligtvis att folk ska fatta någonting eller börja tänka till här nu, vad är det för jävla dumheter de säger här nu, för experterna säger så här: en anledning är att elpriserna från förra och förra året var ovanligt låga. Okej, okay. Jaha, ah, ja, och därför blev de rekordhöga nu, för att de var låga förra och förra året. Och man kan ju tycka att den typen av optik borde vara tillräcklig. Men många människor är så disponerade att de tycker liksom själva, ja bra, det finns en förklaring, du är inte lurad. Ja, det är snudd på, de skulle kunna säga, experterna, du är inte lurad, vi är snälla. Du kanske möjligen upplever att bland att vi är lite inte så snälla, men det är fel. Vi är snälla, vi säger det. Ja, men då så. Då vet vi ju var det står. Och ja, Willem Agrell är naturligtvis ute och ja, stojar i medierna nu, och han tycker väl liksom, ja, han drar paralleller till bland annat Molotov-Ribbentrop pakten då mellan Sovjet och Nazi-Tyskland inför andra världskriget. Willem har ju varit expert på det här hur länge som helst med underrättelsetjänstverksamhet, och hans farsa var ju också i bolaget då i de här sammanhangen på FOI då, och jag vet inte om det kanske liksom, men å andra sidan kan det vara så här också, det, han är ju så klar, klockren i det här med vad han håller på med. Han skriver ju bort sig varje gång han öppnar käften. Och det är möjligt att det är meningen att man ska se det nu alltså, i det här. Det är liksom ingen som tror på att Börling tog papper och penna och åkte ut i sommarstugan, kom tillbaka med det ryska kryptot knäckt liksom. Det är ingen som tror på det här med G-maskinerna till på det viset. Det är ingen som tror på att man inte hade fingrarna i när det gäller kryptograf. Det är alldeles för lätt att hitta kring information. Alltså, det är ingen som tror på det här, som sätter sig in i de här frågorna. Det finns ju inte. Och det måste Willem Agrell redan ha insett egentligen, kan man tycka. Faktiskt. Och han fick ju panik någon gång där, och skrev han så här: mot den djupa staten kan ingen vinna då. I Sydsvenskan, det är bara googla Agrell, djupa staten, så hittar ni det där alltså. Och ja, han ser i alla fall risk för ett historiskt mönster här, där åtgärder och eftergifter som sägs göras i fredens namn i själva verket leder till motsatsen. Och det är ju i och för sig sant då i det här. Det är ju alltså Göran Persson, Jan Eliasson och Carl Bildt alltså, som fred eller ekonomi och demokratiutvecklare. Alltså Ukraina har ju en fantastisk ekonomi i det här läget. Fantastiskt helt enkelt. Ja, och demokratin är ju på topp alltså, verkligen. Det är inbördeskrig där alltså. Jag menar, ja, det är optik det. Det är optik, helt säkert alltså. Det är riktig optik. Ja,
Men Agrelli som han är och vilken roll han spelar i det här i den meningen, det, ja, det återstår väl att se lite grann här. Men han ska ha ju inte skrika i lungorna så för rätt saker i alla fall särskilt länge. Även om det här är så jävla fel så att det blir rätt. På mottagarsidan i alla fall då. I en tillräcklig omfattning för att den ska sprida sig. Och sen hamnar han ska hamna i alla fall då. Men vi får väl se vad det landar i för något alltså. Jaha, och vad ska vi säga? De här protesterna mot de höga bränslepriserna, de börjar i Kazakstan och då blir det ju liksom som det blir i det sammanhanget. Och ja, vem är det som arrangerar vad? Man måste kunna bedöma det sen också efter en stund. Då börjar man kunna se vilka typer av yttringar har det här tagit egentligen. Vad det lett fram till. Vad blir de opinionsbildningsmässiga effekterna? Varför gör Peskov som han gör? Varför säger han att det här är en inre angelägenhet för Kazakstans befolkning och statsskick att hantera? Så är det ju. Vem är det som brukar uppvigla annars? När det gällde 6 januari 2021 hade det uppenbart att då fanns det federala myndigheter, spionbyråerna, ja, inblandade. Här då? Kazakstan. Hur var det med dem? Hade inte de telekominfrastruktur? Då hade de. Det fanns underrättelsetjänster också förmodligen. Kan det finnas en möjlighet kanske att då svenska FRA och de här bolagen som har varit inblandade faktiskt har någon form av kontaktnät eller kännedom? Eller så. Kan de ha utövat inflytande i geopolitiska sammanhang strategiskt? För det är väl ändå den vägen man måste gå då. Det är väl den vägen man måste gå. Alltså att hantera den svenska befolkningen, det är ju liksom blaha blaha. Om man styr telekominfrastrukturen i 184 länder. Give or take några stycken då. Ja. Är det ingen risk att man har gett sig in på den geopolitiska arenan genom underrättelsetjänsterna, eller genom telekominfrastrukturen, genom underrättelsetjänsterna, genom utrikesdepartementet och in i kabinettet? Ingen chans. Någonsin ens. Under mottot verka utan att synas. Jag vet inte. Det låter lite konstigt att det inte skulle vara gjort så. Men, vi får väl se. Vi får väl se. Det kommer vi att få se. Och det är ingen diskussion om hur det gäller. Jaha, det är lite sådär, ja, faktiskt tjänstemän som slutar angående det här med mordmisstänkt som greps i Panama, ett sånt där skatteparadis alltså. Ungefär där de här Panama-papperna dök upp skulle man kunna säga. Ja. Ja. Det där är ju konstigt. Vad kan det där bäring på? Ja. Flytta till USA, ställd inför domstol där, ja. I USA, ja. Det är inte konstigt där. Fanns det inga svenskar inblandade i det där? Kanske, nej, inte, inget Lundin, nej. Det här med penningtvätt, nej, ingenting sånt. Jo, det var ju just det, det var ju penningtvätt, just det. Ja, jo, ni förstår. Som sagt, Donald Trump, han ställer ju in det här talet då imorgon och det är... Ja, han skulle tala om den 15 istället. Det var det vi siktade på, det talet då, som det här klargörande ögonblicket då julen dansas ut. Vi har ju också, vi har noterat det här då för länge, 100 år sedan redan. Så det här med att det är olika och det är speciellt i Norden, och vi brukar ju, ja, tillåta oss i alla fall att säga att det är lite speciellt här i Norden med de här små penningmonarkierna, så kan man säga. Det är inte så många andra ställen det finns på, om vi säger som så. Och det är inte så många andra som betrakta skuld på det sätt som man gör här i Norden heller. Mm. Så det hänger ihop då. Men nu blev det inte så. Och det blir då i
den 15 januari i Arizona då, BB-39-haket liksom. Och det är ju trevligt, naturligtvis, det tycker vi om. Det är jättebra. Och anledningarna är säkert goda kan man anta och garanterat strategiskt övervägda, helt enkelt. Jaha, och vi har ju den här fantastiska energiministern då och... ja, vad ska vi säga? Det är särskilt intresse, det är av särskilt intresse att den information som allmänheten får i en så för Sverige viktig fråga som energiförsörjningen är korrekt och därför bör konstitutionsutskottet granska energiministerns uttalanden, säger Tobias Billström till Ekot. Och Farman bör han, den här energiministern då, säger till radion att han inte vill kommentera anmälan innan granskningen är klar då. Och ja, som sagt, de här människorna, de befinner sig i den situation de befinner sig och ingen annan, och det får man väl ta och komma ihåg, helt enkelt. Det får man komma ihåg nu. Det handlar om optiken, det handlar om att människor ska förstå. Folk ska förstå varför energipolitiken ser ut som den gör, och framförallt ska människor förstå varför prisbildningsmekanismerna är som de är i det här. Vad är syftet med det här egentligen? Ja, det är inte klimat och miljö, det är helt säkert. Utsläppsrätter, fantastiskt. Någonting man kan handla med. Trallalalalala, liksom. Ja, Al Gore då. Ja, men det fick han ju Nobelpriset för, som tack. För det var ju bra gjort av honom. Eller inte så, kanske. Jaha, i nedstängd stad i Kina för 3 stycken smitt. Och som sagt, Trump ställer in morgondagens presskonferens. Som sagt, det är svårt att säga vad är det som har fått bägaren att rinna över eller gjort att man istället tar ett omtag här i det här. Det kan ju vara så att det är någonting som blev så mycket bättre om man hade tänkt sig, så nu kan man ta en snabbare väg. Det behöver inte vara tvärtom alltså. Den djupa staten sköt bort sig. Det är inga styrketecken nu från den djupa statens sida. Det är ju bara fladder, helt enkelt. Det är bara skit, faktiskt. Ja, och vad ska vi säga? Han ska prata om fake news media och kommissionen i kongressen som utredde händelserna som ledde fram till stormningen. Det skulle man ju kunna säga, det vore lite epifanen som han tog tag i det, va? Möjligen kan han ha någonting viktigt att berätta. Möjligen så finns det ännu starkare effekter att nå om man håller på den informationen 9 dagar eller sådär. Det händer saker emellan där som kanske påverkar utfallet av den informationen opinionsbildningsmässigt. Kan de ha tänkt så där? Tänker de så? Planeringsmässigt alltså? Tänker man på sådana saker då? Eller hur fan tänker man? Tänker de så här? Nu kommer det energier. Nu kommer 19:e dimensionen. Vi ringer Galaktiska rådet. Nej, det gör inte det. Alldeles jävla säkert. Och vi säger så här, Donald Trump, de skiter i att göra allting. De bara sätter sig på arslet. Ja, då kan man ju säga så här, då skulle det nog bli barskt värre. Och fort skulle det gå. Oj, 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 oj. Då skulle svenska folket ligga på golvet under bordet och suga av tummen i fosterställning big time. Ja, men nu blev det inte så, helt enkelt. Och som sagt, det är BB39 som gäller den 15 januari, så det ser vi fram emot. Det är inte exakt så det saknas händelser att göra mys om, om man säger som så då. Det finns ju att ta av, alltså, helt enkelt. Och ni är så jävla bra på det här nu, så det liknar ju ingenting. Och det är ju nu det riktigt fantastiska början när tempot går upp. Och det blir ju alldeles för många sena nätter med, ja, så att säga, i berörda chattar då med de här olika frågeställningarna. Och vilken jävla fermitet det kommer in information då när diskussionen väl har börjat, alltså. Och fantastiska redovisningar och lösningar. Helt enkelt. Otroligt. Det kan man säga så här, att det står inte under det svenska kollektivet särskilt långt efter. Inte en möjlighet alltså på, så att säga, öppna källor. Då, det här liksom,
Ja, det är inte grupperna för särskild inhämtning som springer ut och mördar folk och såna grejer. Sådär, så att, men ändå, alltså, det är helt otroligt. Och frågan är ju någonstans ändå då om när man kan få till den här vidden, spreaden alltså, då, ja, har det någon gång varit bättre och mer effektivt på det planet? Nej, det kan inte ha varit. Det här är ju informationsrörligheten på horisontalplanet i, eller till, sin yttersta potens. Så, än så länge. Men det blir ju bara bättre. Det har aldrig varit så här bra, men det blir ändå bara bättre. Alla förstår, alla ser, alla inblandade. Det går blixtsnabbt. Blixtsnabbt. Och det kan vi väl säga, just den typen av företeelser, det är ingenting som den djupa staten är särskilt nöjd med. Det är de inte, men de kan inte göra någonting åt saken. Man gav sig inte på det här. Man sitter inte å ena sidan och säger att man måste ta kontroll över techjättarna och the bullhorn. Det sitter man inte och säger, utan man vill veta om det. Och när skulle man göra det då? Skulle man skicka in lite marinkårssoldater och brotta ner dem där inne sen? Hur fan tänkte man? Eller har man redan gjort det? Har man redan satt det här i en position eller situation där man kommer till exempel påverka aktiekurserna på techjättarna? Jag menar, är Donald Trump så dum så han inte förstår att det här med telekominfrastrukturkontroll, alltså, när man lanserar nya plattformar, det verkar jävla konstigt. Det verkar jävligt konstigt. Hur är det egentligen då? Hur kan det vara? Jag vet inte. Jo, det vet jag. Och jag vet i alla fall hur det inte kan vara. Det är helt säkert. Helt jävla säkert. Ja, ja. Än är som sagt inte julen slut. Vi tänkte att vår gamla nordiska vals skulle gå hädan där, men det gjorde den alltså inte, utan det blir lite till alltså, och en slankan hit och en slankan dit liksom, faktiskt. Och ja, vad ska vi säga? Dieseln ska höjas till 30 kronor, säger då vår käre energiminister till 2030, och flagga för det redan nu. Det är ju en stund kvar, sådär 8 år eller så, men ändå. Ja, det kan ju komma innan då naturligtvis. Det ska vara, då ska det minst vara 30 spänn. Alltså det kan ju vara 30 om 3 veckor också då, i så fall. Ja, det är ju liksom en målsättning man har att göra den här dyr då alltså. Låter inte det där konstigt? Lite. Jo, jag tror det. Jag tror många upplever att det låter för jävla konstigt nu. Och ja, många börjar förstå, många börjar tänka, många börjar känna. Och men det kanske är dags att ta det här kännandet och analysera det egentligen. Vad beror det här på egentligen? Och vad är rimligt? Det här problemet som man upplever att man ser då. Hur ser grunderna ut i det egentligen? Förstår man sig på det där? Alltså det är ingen ursäkt, absolut inte nu, och säga att man orkar inte. Det finns ju inte. Det är en förklaring. Det är ingen ursäkt. Då får man skylla sig själv helt enkelt. Man kan inte gnälla över att man blir lurad då, om man inte försöker. Faktiskt. Det kommer finnas 2 sorters människor. De som har försökt och de som inte har försökt. Punkt. Slut. Och säga, men jag trodde på himmelska rådet eller så. Ja, det duger inte helt enkelt. Ja, och som sagt, det här, man tappar folk, jag blir helt galen och hejhårare. Det kanske inte är det bästa. Det kanske inte är det som skapar de mest rationella bedömningarna. Det kanske inte är så. Man må ju känna så, men det kan ju vara så att man inte är fullkomlig, man är inte Gud. Man har brister. Det är inte ovanligt bland människor i allmänhet. Faktiskt. Man skulle kunna säga att det är extremt ovanligt med människor utan brister. Det är Athanasius som påstår att Jesus är en del av
Gud som sådan, inte Guds son som en del av verkligheten, alltet. Det är på den bogen det här är. Det här är dumt nu. Riktigt dumt. Dummare än vad som kan tillåtas vara rådande. Så är det också. Och därför kommer vi att utvecklas nu. Men det kommer inte av sig själv. Det gör inte det. Faktiskt. Ja, det svenska folket är dömt att upptäcka att dess välstånd offras på den falska solidaritetens altare, då Torsten Nothin i sina memoarer. Och 67 år senare står vi där vi står, och Nothin var med både i en julserie samt på nyårsafton. Kan det vara en tillfällighet det här? Det är mycket sådana tillfälligheter nu, tror ni inte det? Jag tror vi har tjatat lite om det här långt innan någon annan tog det här, alltså. Ja. Men då är ändå inte det värsta med de här jävla Haijby och Keynes-affärerna uppe, alltså. Det är ändå polischefen som köper en hel bokupplaga och förvarar den i källaren på polishuset på Bergsgatan. Alltså Kronobergshäktet. Men är det ett vanligt liksom sätt att göra på? Hur gick det där till egentligen? Och varför gjorde man så där? Var inte det konstigt? Jo, jag tror det. Jag tror det är lite konstigt. Faktiskt. Ja, och det här med att spela över i dem, men så är det lite tufft och det är lite roligt och de här grejerna. Att bli helt, ja, urspårad. Nja. Jag tror vi skiter i det helt enkelt. Faktiskt. Det är lite... Ja. Det är lite eljest helt enkelt. Och ja, det här med testerna, det är ju som det är nu. Och om de här testerna då inte kan skilja på varken det ena eller det andra, då kan man väl säga så här att det går ju att ställa om de här antalet cykler på de här testerna, och som man ropar får man svar då. Ja. Så det blir ju som det blir, alltså. Faktiskt. Nu är det ju som det är. Nu kommer det komma fram vilka som är vaxade och inte vaxade. Om inte annat. I så fall. Ja, ja. Det kan ju vara lite trevligt. Kanske för många. Behöver den lilla synen på saker och ting. Och ja, den så kallade Sudantrojkan, USA, Storbritannien och Norge samt EU säger ett gemensamt uttalande att de inte kommer att acceptera en premiärminister eller regering som utsätts utan inflytande av det civila samhället. Länderna säger också att de vill att val arrangeras som planerat 2023. Är det någon som tror på de här civila samhällets organisationer längre överhuvudtaget? I Sudan, alltså, inte det är någon sån där ställe som det pågår någon form av, ja, vad ska man säga, brott mot mänskliga rättigheter och sånt där, och gällande del intressen inom sfären för Wallenberg då, eller för Investor. Ja, familjesfären är det, de är ingifta med varandra. Mm. Donnan som tog livet av sig. Om vi säger så här då, att vi tänker oss att det finns en sudanesisk underrättelsetjänst. Det ska inte uteslutas att det finns en sån, nämligen, för de har nämligen telefoner där nere. Skulle man kunna tänka sig att man skulle få med sig Sudan på ett sånt där litet jippo som att bekämpa den djupa staten, att man skulle sjösätta det under rätt långt tidigare än den berömda finalen som man tänkte leda det här fram till? Det kan man väl tänka sig kanske. Kan det vara så att de här människorna i Sudan då, som har hållit på med den här typen av verksamhet, faktiskt har en hel del dokumentation som inte har sett dagens ljus ännu? Framförallt inte ljus från verkligheten. Så kan det nog vara faktiskt, ja. Och ja, Sudans militär varnas för att utse premiärminister, ja. Så där ja. Men både Boris Johnson och underrikesporslinet vet ju hur man spelar för att vinna i den meningen.
att underlivsporslinen får dra på sig all skit som bara går. Och Boris Johnson ser ju faktiskt ut som han tänkte spräcka hela Storbritannien nu. Det är ju till att ha tagit i lite här alltså. Det är ju till att ha tagit i lite här. Ja. Vi får se vad det blir av det, men ja, det saknas ju inte tecken på det i alla fall längre. Det kan man ju inte påstå. Jaha. Och vad det blir av det lär vi få se, och det beror naturligtvis lite grann på vilken spelordning det blir i de här sammanhangen. När flera länder och delstater runt om i världen kommer till slutsatsen att kriget mot narkotikan, alltså ett abstrakt substantiv då, och inte kan vinnas, det kunde väl aldrig vinnas liksom, så det var ju inte med, det kunde inte från början heller, men, och vi ska inte dra det här, men titta gärna på det här med Richard Nixon. Och det här med Watergate, och slå lite på det när det gäller då vem som meddelade de här, vad som hade bedrivits för verksamhet gällande de här militärkupperna i Sydlatinamerika där. Mm. Vem drog nyttan av de här grejerna egentligen? Mm. Har man vetat om det här under lång tid kanske? Från den sida som bekämpar den djupa staten? Det ser ut sig lite så. Om man tittar på kinesiska investeringar till exempel i de här sammanhangen. Mm. Mm. Ja, det kommer vi tillbaka till. Jaha, och ja, som sagt, de har kommit till, vi kan inte vinna det här då, med hårdare straff då, så ställs Sverige och andra förbudsgivande länder inför en ny situation. Alltså, de förbudsgivande länderna vill naturligtvis ha upp priserna på de här grejerna, och därför håller man sig med sådana här grejer som farlighetsskala, alltså ni har gjort farlighetsbedömningar, det har en gubbe som heter Jonas Hartelius gjort i alla år, och han anställde då på Carnegie då en annan lirare som myntade uttrycket Stockholmssyndromen, att Nils Bejerot, och han är då narkotikapolitikens fader, och det här är ju naturligtvis fantastiskt, och jaha. Det här är en ny situation alltså för de här förbudsgivande länderna. Alltså det skriver Henrik Tam, då professor emeritus i kriminologi på DN Debatt. Och Sverige riskerar att måla in sitt hörn i narkotikapolitiken. Det kan man väl säga. Det har vi gjort för rätt så länge sedan och rätt ordentligt. Omsorgsfullt skulle man nästan kunna säga. Och det har ju funnits anledning till det. Det har varit enskilda vinstmaximeringsintressen inblandade. Och det har varit penningtvätt och sådär i samma gamla vanliga glada andas. Ja, gärning då, det är så kallar det för. Ja, och det handlar ju lite grann om rättsväsendet, med andra ord, det handlar om korruption, det handlar om institutionaliserad korruption framförallt i det här. Det finns en dotter där också, Bejerot, i ja, medicinsammanhang, diagnossvängen skulle vi kunna säga det. Så det är mycket bättre formulerat. Jaha, vändpunkten för halvledare kommer under 2022, det ljusnar vid horisonten. Ja, det gör det nog också, men vi har en bra bit kvar innan det här. Vi måste ju så att säga, ja, det måste klappa på lite här helt enkelt, så folk måste engageras, och därför måste man från myndigheternas sida göra som man är åtsagda då i det här. Och, men det kommer att gå bra, och det blir hur perfekt som helst alltså. Och jaha, det här med 30 spänn liter är ju någonting som, det kommer ju inte att bli någon stor hit då naturligtvis i befolkningsleden ändå. Men det är inte tillräckligt med för att reagera. Man lånar hellre pengar för att åka och jobba här i det här landet. Och ja, det är ju lite så. Speciellt faktiskt i den meningen. Jaha, och Trumps spåkula, den verkar ju fungera ganska bra ändå. Han måste väl ha en palantir, och det har han ju faktiskt i det fallet. Där har han ju nypt en sån alltså. Mm. Den där grejen är ju liksom på något konstigt vis varumärkesskyddad i Sverige, fast ändå inte. Jag höll på länge med att försöka sno det där på början på 90-talet, det där namnet. Det gick så där alltså. Mycket arbete där ner på det där. Men det var ingen, PRV var inte alls inne på den bogen. Helt enkelt. Ja, men bloggen fick heta med TH istället. Ja, det, ja. Mainstream media is losing the fight of its life, all thanks to Joe Rogan då, skriver man i Zero Hedge. Och det tycker vi är bra, det här.
Och vi förutsätter ju att det kommer att bli någon form av påföljde för de mediebolag och techjättar som beter sig på det här viset. Så är det ju. Och det kommer ju Joe Biden se till. Eller då möjligtvis det så kliver på efter. Och att någon som är hugad spekulant i det här, som nog egentligen inte är någon hugad spekulant alls, men måste få det att framstå som att hon är det, det är alltså Hillary Clinton i det här. Vägen dit må ju vara lite oklar, men det verkar ändå som att det ska dras dit hän. Och Bill, han har ju varit på öar med Jeffrey och åkt Lolita Express. Och tänk som sagt, om det är så att Bill har dickat någon helt olämpligt och det finns för evigt i det här. Det är ju väl som den lustiga målningen. Kanske någon som har dickat Bill. Ja, nu ska vi inte vara sådana, men ja, men det är ju fan lite HBQT ändå, alltså. Sådär. Ja, lite speciellt i alla fall. Och vi får väl helt enkelt stilla avvakta i den här delen. Och när det gäller då Maxwell och Epstein, så är det ju vad det är nu, alltså. Det är ju Maxwell som är frågan. Och det måste folk förstå nu. Det handlar inte om de här andra varianterna. Det handlar om underrättelsetjänstkollektivet. Det handlar om hållhagsbusiness. Det handlar om geopolitik. Så. Det är vad det här är. Jaha. När det gäller det här med kryptovalutor, så är det ju så att man har ju någon form av idé om att Kina har lanserat sin första digitala kontant då, eller vad vi ska kalla det för. Deras e-krona motsvarande då. Ja. Och det är inte så mycket protester mot det. Nej. Nej. Och fysisk guld, det här med att bära runt metall liksom. Nej. Så där va. Och jag ska ta det först som sist också, det här med inflationen. Då har man ju för länge sedan fått lära sig då liksom att det här med hyperinflation, och det är återigen det här var inflation, det är ett inflöde liksom, och prishöjningen, det är en prishöjning, det är inte samma sak. Det ena är en möjlig konsekvens av det andra, men mer är det inte. Och varför har man gjort så här då, och varför gjorde man, det är ju ett jävla väsen kring det här med Weimar alltså. Men det var ju kontanter. Hur fan fick de fram alla kontanterna? Ja, då tryckte de. Jo, okej då. Mm. Men sen då? Hur kom de där kontanterna ut i cirkulation överhuvudtaget? Hur gick det till? Hur går det till när de här länderna i Centralamerika får såna här hyperinflationsgrejer? Eller i Afrika? Hur går det till egentligen? De trycker dem på tryckeri någonstans, och det brukar vara ett vanligt tryckeri då. Crane då. För, som tidigare låg i Tumba också. Tumba bruk där. Men hur fan får de ut pengarna i cirkulation? Hur går det till? Är det på någon investeringsbudget, statlig eller vad? Hur går det till där? Det måste ju nästan till att någon står och delar ut pengarna för att skapa den här situationen. Det är väl nästan så det måste vara. Och då tycker affärsinnehavarna att de tjänar en hacka till. Det är så många som har så mycket pengar. Ja, de har ju inte cirkulerat över något kontosystem i alla fall. Så mycket kan man ju säga. För då måste det finnas bokförts på något rimligt sätt. Eller sprang hela befolkningen och lånade de här kontanterna på en gång, eller? Hur fan gick det till rent praktiskt? Exekutivt alltså. Ja, det kan man faktiskt fundera på, tycker jag. Flera stycken fler borde göra det. Det är inte så svårt faktiskt. Det är som det är, kort sagt. Jaha, kära Cornelia Gustafsson har fått at least 90 days. Det kan man ju säga är en uppmaning som heter duga. När man får minst 90 dagar
och hamna sist i flödena och sådana där grejer. Det är lite speciellt. Ja, och det kan vi väl räkna med också. Det måste ju vara lite kulissmålning i olika sammanhang. Och kanske inte minst gällande mig till exempel då. I det här. Så är det också. Det måste se ut som något helt enkelt. Så är det. De som fattar, de fattar, de andra fattar inte. De som försöker, de försöker, de andra försöker inte. Mm. Det ena leder till det andra. Jaha. Och Österrike hotar att dra EU inför rätta om kärnkraften, och det kan man väl tycka vad man vill om i det här läget. Österrike verkar ha en hel del andra problem i en rad olika sammanhang faktiskt, när det gäller då det allmänna medvetandet hos den österrikiska befolkningen, inte minst i Linz. Då ska vi väl lägga till med avseende på Adolf Hitler och hans förehavanden där kanske då. Och Österrike har spolat ur ordentligt på mer än ett sätt. Ja, det kan man väl säga att de har. Och ja, efter andra världskriget så var det väl aldrig så, tror jag, att tyskarna och österrikarna slapp känna vid eller känna av den här historien som hade varit. De som formade opinionen där, eller höll på med opinionsbildning, de hade nog en ganska klar bild av hur det här skulle dras. Och man hade ju tillsammans underrättelsetjänstchef till och med, som under nazitiden i Västtyskland. Mm. Reinhard Gehlen alltså. Speciellt alltså. Kompis med T.D. Palm och såna här saker. Bekant med Torsten Notin. Och så vidare och så vidare. Det är ju lite så, va? Och omikron tar då den här, ja, pandemin då till vägs ände alltså. Och 2 månader ska det ta enligt den här danska hälsoministern då. Och det kan man väl tycka låter lite snällt och bra. Och det kan nog gå oerhört fort här på slutet alltså. Det kan vi nog räkna med, och det är ju som sagt vi, det här med Epifanes ögonblicket här som var utlovat till imorgon, det är väl förmodligen så att det hänger ihop. Men det har nog kommit in andra parametrar också som påverkar bilden, och så gör man en bedömning att vi når den bättre effekten om vi skjuter på den här informationen i 9 dygn ungefär. Mm. Det är nog så man har tänkt, ja. Jaha. Vad anbelangar då den här räntebelastade skuldsituationen som världen befinner sig i, och ja, då är det ju vad det är helt enkelt. Hur backar man det? Hur kommer man undan det här då med räntebelastade skulder i den meningen? Det måste bli skuldavskrivning, det fattar vem som helst alltså. Det är, annars går det inte. Mm. Kommer man skriva av lika mycket för alla? Ja. Ja, men då kommer den exklusiviteten med hur mycket pengar, den kommer bli liksom helt skev. I så mått. Mm. Går att lösa med Galaktiska rådet? Kanske de har en idé om det ska vara. Och då kommer kvantumdatorerna som ska sköta det. Men nu är det väl inte så. Man ser att kvantumdatorer, då måste man väl fatta vad fan den ska göra för någonting åtminstone innan man kan säga så. Är det inte så? Att den sköter clearingen ungefär som andra världskriget, fast det kommer vara med en enormt mycket högre takt och precision och så vidare. Det här kommer kunna fungera globalt alltså. Under internationellt överinseende, det är naturligtvis en sak, och det är helt givet. Men det har ju liksom ingenting att göra med magi eller dimensioner eller energi eller frekvenser eller kärlek. Sådär. Så är det ju inte. Ja, idag har jag verkligen varit lite sådär trist på det sättet. Men det är ju för att det blir ju lite tokigt när det här yvigheterna får råda för mycket. Det blir inte bra helt enkelt. Det blir alldeles för många som hamnar på snäden i förhållande till vad som är den bättre problemformuleringen i förhållande till verkligheten. Det är så. Sen må man uppleva både det ena och det andra i det sammanhanget, men den sakliga grunden är vad den är i så mått.
Jaha. Och privata mejladresser syns då, och Swedbank har ställt till det här, och det är väl inte kanske utan anledning i de här tiderna. Det får man väl säga med bonusen och så vidare. Det kommer nog inte helt utan anledning, om vi säger som så. Så är det ju. Ja. Och vad ska vi säga mer då? Att det är... Ja, i Sverige har det i decennier talats om Nordkorea som ett land av förtryck då, där det inte går att läsa nyheter från andra länder. I Sverige väljer människor att vara förtryckta genom att inte läsa nyheter från annat än Aftonbladet, i någon jävla tro om att Sverige är det bästa landet i världen. Varför dyker ordet projiceringar så ofta upp i mina tankar, undrar en vän då. Och det kan man ju faktiskt fråga sig. Ja, hur kommer det här sig? Varför sa Tontin att det var det svenska folket var dömt att upptäcka hennes välstånd hade offrats på det, den falska solidaritetens altare? Varför sa han så egentligen? Vad menar han egentligen? Ja, det var som det var helt enkelt då. Jaha, och du bör använda... sluta använda tvål i, duschen. Och det kan man väl tänka sig, så här, om nu är så att man håller på att åstadkomma sjukdomar med hjälp av läkemedelsindustrin, och att man håller på med den typen av vinstmaximering, finns det ingen risk då att det här kosmetikaföretaget L'Oreal, och sen tog jag just L'Oreal därför också, att de håller på det här Estée Lauder och ja. Ingen chans, det är helt säkert hugget i sten alltså. Vi lär bli varse, om vi säger som så. Vi lär bli varse. Det är nog så att redan nu så pågår rätt så stora förändringar, och ett stort förändringsarbete har pågått länge i de här sammanhangen. Svenskarna kommer inte få hålla på som de har gjort och kommer här och snacka om klimatet. Jesus alltså. När man har som man har det i Sundsvalls hamn. Med 69 000 tunna kvicksilver, vad fan är det? Ja. Alla de här sammanhangen. Är inte det konstigt egentligen? Borde det verkligen vara så? Men vi satsar på koldioxidbegränsningen istället. Sen kan vi stå liksom i giftigt träck upp till ögonbrynen liksom. Det gör ingenting. Det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Jaha. Ja, någon ståtorra som smyger i skuggorna kanske numera, eller lämpligt i tiden, och kungahuspandemin, alltså kungen och drottningen smittade med covid-19, båda har lindriga symptom, påstår de då. Och ja, Sachsen-Coburg-Gotha, ta med fan då liksom. Ja, vad ska vi säga? Kungahuset, historien om det här, vi har dragit det många gånger, det kommer tillbaka. Hela tiden, det vill inte släppa i de här sammanhangen. Vi är en penningmonarki. I någon form av konstitutionell mening här. Kungen har rätt att prägla mynt. Mm. Ja, det här är ju märkligt. Det blir många lagar som blir påverkade av det om grundlagarna förändras. Mm. Kanske därför sossarna inte har det där med vad de har i valprogrammet. Vem vet? Kan ha något med det här att göra kanske. Göran Persson med sossarna. Jan Eliasson också. Ja, sådär. Ja, jag vet inte jag. Som sagt, ägarna nobbar alltså process mot Swedbank toppar då när det gäller då ja, skadeståndsprocesser och så vidare, men det kommer som sagt mer, och det har det ju gjort. Det här var då 2021 det här kom, men nu ja, 25 mars alltså, och då vägrar man det här då. Och det, nu verkar det vara liksom på något vis så att Bonesson är där ändå alltså. Så vi drar oss till minnes, det här sa man alltså 25 mars 2021, och nu säger man det där med bonusen. Och advokaten säger att det ligger lite politiskt spel i det här, djupgående politiskt spel i det här. Alltså nu är det fan svårt alltså att hävda att nej, det är ingen planering alls bakom det här. Alltså det är inte det. Det är det inte.
Och så har man fått den här fettsäcken då, eller heter han, förlåt, för detta statsministern och Göran Persson då, och går där gapskrattan i någon korridor där och med motsvarande mupp bakom sig då. Ja, 1,25 meter bakom. Men ingen planering eller nej? Det är inte planerat över hela linjen. Nej. Då vet vi det, alltså det är bara chansningar alltihopa. Jaha. Och som sagt, det här med strategisk övergripande planering, alltså det är ju, ja, vad ska vi säga någonstans? Kina, de tar över Latinamerika med nya insatser här. De har en plan på det här då. Och det visar sig då att man har då investerat bort då väldigt stora delar av de här globalistintressena som var på plats tidigare. Och det är ju en fråga då. Är det så att Kina tänker, de tänker ha världsdominans alltså? Och sen exploatera och så ska alla bli slavar till Kina då. Ja. Mm. När det gäller den här girigheten och det här så vill jag nog påstå att då Sverige har ändå meriterat sig tillräckligt i de här sammanhangen för att då har vi, även om det skulle vara så får vi nog, ja, det vi tjänar nog på att låta dem hållas med det ett tag. Det blir nog så mycket sämre i alla fall för jordens befolkningar. Så jag tror inte vi ska lägga oss i den frågan i så fall. Nej. Och ja, Conny han är skitglad då, och EU-förbud mot tusentals ämnen i tatueringsbläck, och det är ju klart att den missar de ju inte. Det tror väl fan det. Helt enkelt. Varför skulle man göra det? Är det så att man vill någon illa? Eller rättare sagt, man tjänar på att det går illa för någon. Då är det ju så. Det läggs inga fingrar emellan. Det borde de flesta ha förstått vid det här laget. Det är inte därför det finns militärtribunaler. Alltså för att de inte gör det någon gång och beter sig illa. De beter sig illa. Och därför finns det militärtribunaler. Så är det. Ja. Och vad ska vi säga? Ny vd för Volvo Cars. Det kan man ju tänka sig är rätt så viktigt i det här läget. Och någonstans finns det väl också en anledning till att man sätter dit en just nu i tiden när det här aktualiseras till exempel med Latinamerika och Kina. Och lite Gili och Kina och såna här grejer. Det kan väl vara så. Faktiskt. Eller rättare sagt, det kan inte vara på något annat vis. Och som sagt, bonusarna åtalas då för grovt svindleri. Och det kan man ju tycka vad man vill om i den meningen. Men det är ju som sagt inte det som är syftet. Utan syftet är det här andra. Alltså den här politiska konspirationen som har legat till grund i det här. Och att man kallar då så att säga, strategisk planering för konspiration. Ja, gör man av en anledning i de här sammanhangen då. Och det stavas CIA alltså i det här. Så, jaha. Det är många som tycker massor med saker och några som tycker massor med saker om Evergrande. Det är ju Kina. Och det här är ju någonting som är lite lacho. Det kommer att bli en smäll finansiellt. Och den kommer att vara välriktad. Den kommer ta där den ska ta. Helt enkelt. Det här är planerat lika länge det. Det här är planerat ur en jävla massa olika perspektiv som ligger bredvid varann. Det är så att man har räknat på sekvenserna ur de här perspektiven. Och man har korstabulerat för att skapa synergieffekter, alltså vidare perspektiv. Som gynnas av det här. Det är helt säkert. Det är inte bara i fallet Swedbank och Göran Persson det här har pågått alltså. Det pågår över hela linjen hela tiden alltså. Regeringens samverkan då ska stoppa penningtvätt och
Ja, mitt första steg blir att öppna spjällen mellan bankerna och myndigheter i akt och mening att sätta dit fler kriminella, skriver en herr Elger då i det här. Och ja, det får man väl tycka låter bra. Eller vänta här nu. Vad är det han säger för någonting? Mitt första steg blir att öppna spjällen mellan banker och myndigheter. Vadå, har inte myndigheterna kunnat gå in där som de vill, utan har det varit banksekretess där? Är det så? Och sen när man kontrollerar de myndigheter som ska granska det här dessutom. Jaha. Kan det vara så man har gjort? Typ som Stockholms byråkrater alltid gör. Eller? Jo, men så kan det nog vara faktiskt. Så kan det ju vara. Och det är naturligtvis bra om det där blir fint. Och det återstår att se, men det blir ju bättre i alla fall. Jaha, Kanada dömer Iran till skadestånd för nedskjutet plan, alltså det här med den med ukrainare på och rätt många svenskar också. Det handlar ju om kärnkraft, va? Mm. Någon var på och snodde sig in i systemet, hackade sig in i systemet och drog ner den där kärran. Mm. Det blir en rättegång där alltså. Ja, det var en rättegång alltså. Ja. Ja, men då är det kanske bra då att den kan överklagas då i alla fall. Mm. Vem vet, kanske tillkommer bevisning. Det kanske pågått signalspaning där redan innan. Kanske visar sig att det finns fler operatörer i den där soppan än vad man kanske först får intrycket av. Så kan det vara också. Ja. Nordkoreansk dans ska förhindra smittspridning. Utklädd till handspritflaskor och febertermometer då, så ska nordkoreanerna bli mindre smittade då. Och ja, det är väl ungefär sådär. Vad ska jag säga? Ungefär så löjligt det är nu här i Sverige. Och de skrattar ju ihjäl oss såklart. Och ja, man får inte diskriminera amerikanska sjömän och marinkårssoldater. Det är bara så. Med hjälp av det här vaxandet. Så är det också. Det är brott mot konstitutionen. Så det är ju som det är. Och det kommer bli överprövningar på det här givetvis. Och vi har väl en hel del att se fram. NATO Blixten kallar till ett extrainsatt utrikesministermöte på fredagen då, alltså i övermorgon. Rapporterar norska medier. Möten ska handla om Ukraina och kommer att ledas av generalsekreteraren Jens Stoltenberg. Nu blev det ju inget imorgon den 6 i det här. Och det får man väl säga så här, det är inte alldeles säkert att det inte har med varandra att göra det här också. Det är som sagt, det är många saker som ska vägas in i det här. Det är inte bara det där med bonusens åtal och glada miner på Göran Persson i mars då förra året. Och det skulle inte bli några åtal och bla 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 liksom. Som sagt, det är den andra sidan, de som motverkar ju på sånt, de har planerat det här. Sen får folk tro vad fan de vill alltså. Och det är bara att mala på. Det kommer att visa sig. Vi kommer att få så mycket optik vi behöver för att människor ska förstå det här. Och sen kan man ju tycka att det är tråkigt att behöva sitta och älta samma saker om och om igen. Sådär. Men det är lika förbannat det som är uppgiften. Det och ingenting annat i den meningen. Vi måste vara på det klara med vad som utgör det faktiska problemet till grunden. Så. Jaha. Och det blir lite oljebränder i Sibirien såklart, och det måste ju flamma upp lite här och var i de här sammanhangen. Det finns naturligtvis alltid friåkare i de här sammanhangen som förstår att nu står det en massa saker från dörren eller för dörren, och de som befinner sig i statsförvaltningar och så vidare runt om på jorden, de avgår i den, om de nu har möjligheter, det gör de ju det då naturligtvis, de vill inte stå kvar med den här skiten. Någon längre tid i vart fall. Jaha, och stort signalfel i Linköping faktiskt igår. Och ja, påverkar alla tåg mellan Malmö och Stockholm. Anledningen är ett växelfel alltså. Och ja, det är ju lite udda det där alltså. Hur de här grejerna är så, infrastrukturella grejerna tydligen är så känsliga.
i de här sammanhangen nu, i de här tiderna. Ja. Vi får väl se helt enkelt. Och ja, när det gäller den här utrullningen av 5G i USA som vi var inne på, så vägrar man ju först från företagens sida då, och det har ju liksom lite märkligt det där. Alltså ett företag, kan de bara göra det? Alltså riskera flygsäkerheten och så vidare hur som helst. Eller var det här någonting annat, kanske tvärtom? Var det någonting man såg att de höll på med och tänkte göra? Och störa ner ett antal plan och stjäla massa medialt fokus från annat. Kan det vara så? Ja, de lyssnar kanske på mysen. Man vet ju inte. Företagen bekräftade pausen i separata uttalanden i måndags med Verizon. Det är han med svensken där alltså, som kommer från Ericsson. Ja. Som uppgav att de hade gått med på en 2 veckors försening, vilket lovar säkerheten om att föra denna nation vårt spelförändrande 5G-nätverk i januari. Då. AT&T sa under tiden att de accepterade samma 2 veckors paus på begäran av transportsekreteraren då, Pete Buttigieg. Ja, men alltså, shit. Buttigieg liksom. Ja. Rövjigget liksom, ja men okej. Okay. Och lade till, vi vet att flygsäkerhet och 5G kan samexistera och vi är säkra på att ytterligare samarbete och teknisk bedömning kommer att dämpa ett Y-problem här alltså. Aha. Ja, beslutet står i stark kontrast med de uttalanden från AT&T och Verizon som kom 24 timmar tidigare bara, där företagen insisterade på att de skulle hålla sig till tidigare fastställt utrullningsdatum den 5 januari. De hävdade att varje försening skulle innebära en oansvarig abdikering av den driftstyrning som krävs för att bygga ut världsklass på 5G och globalt konkurrenskraftiga kommunikationsnät. Men det här är ingenting som är planerat alltså. Och att de plötsligt kom och sa att ni måste sluta med det där nu. Och då säger de, nej, vi måste köra. Och sen sa de någonting som gjorde att de fick för sig att de inte skulle köra. Mm. Så är det. Så är det. Ja. Jaha. I Skatteverket kör över företagare och rättssäkerheten är eftersatt. Som sagt. Och ja, man kan konstatera då att Skatteverket har ju använts som vilken annan skitinstans som helst i de här sammanhangen, som Ekobrottsmyndigheten, Finansinspektionen eller någon annan. Det är rena skiten och tramset och ingenting annat. Och givetvis, det var ju ingenting som var originellt för USA när de torskade med Myers och Louis Lerner och det där. Louis Lerner ska jag säga. Det är ju bara vad det är helt enkelt. Ja, det svenska rättssystemet är vad det är och Skatteverket är naturligtvis extremt vad de är. Ja, faktiskt. Vi har ju en del att se fram emot nu i vad som kommer. Det ska man ju inte sticka under stol med faktiskt. Och ja, de här techjättarna, de är vad de är. Och de måste kontrolleras. Den amerikanska bullhorn alltså, eller då det här vikingahornet då, eller om man ska säga. Gudahornet som finns, som Heimdall har, som kommunicerar med människorna. Det måste också tas. Man gick inte in i det här om man inte hade det klart för sig. Alltså, så var det inte. Glöm det. Man kan till och med säga så här. Att vi inte tillverkar så mycket tidningspapper längre i det här. Här ska inte göras några jävla pamfletter helt enkelt. Nej. Den risken tar man inte. Det ska man tänka på också. Det är många som har tänkt. De har tänkt för jävla bra också i några fall. Det måste man ge dem. Eller, datorn har tänkt jävligt bra då, kan vi säga. Så är det ju. Ja, som sagt. Det är mycket, mycket, mycket speciellt det här. Och ja, vi får vara så jävla tacksamma för att vi får med och uppleva det här. Och många har lärt sig mycket på den här resan faktiskt. Och det är otroligt glädjande att se. Och Nasiguld och Riksbanken dök upp här, interimsrapporten då, 1998:96 alltså. Det är ju, och den är riktigt trevlig alltså. Den är ju fantastisk.
Man kan inte missa det här egentligen. Och vem fan är det som har smälta guldtacker och, i en sån omfattning att det ska få en statlig stämpel alltså? Vem är det som gör det? Var ligger det statliga smälteriet någonstans? Ligger det anslutning till guldgrund för de kanske har någon sån eller nej? Ja, hur är det här egentligen? Har det här hållit på länge? Det handlar ju om det där naseguldet där som är tandguld och allt vad det var. Ja. Och det var ju samma som fanns i 99:20 också som lärdes av Göran Persson var det. Så var det. Ja. Sen gjorde han Östersjöprojekt och bla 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 bla. Skapade Forum för levande historia med Henrik Bachner och de här gänget. Ja, så det var jag. Ja, men det var ingen som hade tänkt och ingen som hade planerat någonting. Men sen kom det annat. Sen blev det annorlunda. Spelades det med. Fast det spelades mot. Och inte många såg det komma. För det har alltid varit så. Det finns ingen som helst vana vid att kunna bli spelad i de kretsarna och på de nivåerna. Inte en sportmössa. Nej, helt enkelt. Alldeles för kaxiga. Så enkelt är det. Jaha, som sagt, pappersstrejk i Finland hotar svenska tidskrifter. Ja, som av en händelse har ju vi då så att säga till stora delar gjort oss av med vår produktion av tidningspapper. Samtidigt som det här händer. Vad vet jag om det handlar om att få kontroll för det här gällhornet då. Och ja, som sagt, energiministern då tycker att det finns lägen där kärnkraft kan vara hållbar. Är det inte fantastiskt så? Säg alltså, inte ett öga i torrt alltså. Jaha, och vi får väl konstatera helt enkelt nu att vi står inför något helt otroligt fantastiskt. Och många människor är otroligt vilsna i det här. Och den roll som vi spelar i de här sammanhangen därför, den går faktiskt inte att överskatta. Det är bara så. Det är mycket bättre att hålla fötterna på marken. Att adressera de problem som faktiskt existerar. Och jag tror att de flesta av er faktiskt börjar inse att det är där, de här som håller på med det andra. Ja. Det kan vara som det är, helt enkelt. Det är ingen idé att lägga för mycket tid på det heller. Men då, kära vänner, så vill jag påstå att vi har gjort vad vi ska för idag då. Och ja, vad ska vi säga? Nu är det onsdag och i övermorgon är det fredag. Och ja, det är inte alldeles osannolikt att vi syns då sådär. Och med det så tycker jag vi kan avsluta dagens övningar med att önska varann en trevlig piglördag. Vi syns på fredag.